Välkomna till detta livesända event. En hel eftermiddag framför oss med optioner. Är du taggad, Thomas? Jag är jättetaggad. Härligt. Fram emot detta. Alexander Gustafsson heter jag, jobbar här på Nordnet och med mig har jag ju... Thomas Bernholm från Nasdaq. Trevligt att vara här. Ja, men det är trevligt att ha dig här och det är trevligt med alla de talare som vi har med oss också. Det är de som kommer att göra det större jobbet. Verkligen. Sen hoppas ju vi att ni tittare har massa frågor så att ni kan ställa dem här under hela passet. Och så kommer vi beta av dem så gott det går. Det kommer säkerligen bli mycket frågor. Det ser vi fram emot. Jag hoppas. Jag tänkte lite praktiskt innan vi börjar. Optioner, det är kanske inte alla som är jättebekanta med det. Men det är därför vi gör ett sånt här event, för att sprida kunskap och inspiration. Optioner kan man ju handla i dels en vanlig depå, men också i ett ISK. Och det underlättar ju väldigt mycket. Verkligen. Då får du ju den här schablonskatten och plus att du slipper deklarera varje transaktion. Vilket är ju väldigt trevligt. Det finns några praktiska steg man behöver genomföra för att då faktiskt kunna handla med optioner på ett ISK. Allt det hittar ni ju i beskrivningen här nedan. Det är några steg man behöver gå igenom första gången. Du behöver skicka in någon blankett. En del går digitalt, någon behöver du posta in. Men det är första gången, sen har du det på plats. Sen kan du handla. Toppen. Men sen, har ni lite nyheter också på Nasdaq? Det har vi. En jättestor grej. Det kanske inte är jättenytt längre, men i november så lanserade vi ett samarbete med Options Play, heter det. Och det är alltså en utbildningsplattform och ett verktyg där man kan göra väldigt mycket trevliga saker. Det finns massa information där. Om vi tittar på utbildningsbiten först så har vi massa webbinarier och det finns även rapporter som sänds ut därifrån. Och i själva verktyget som Tony Zhang kommer att berätta mer om idag så har man då olika grafer och du kan simulera positioner, du har affärsförslag och så vidare. Massa trevliga saker. Och dessutom är det ju kostnadsfritt för alla privatpersoner. Det är det, det stämmer. Optionsplay.se. Du får ju realtidsdata. För även det. Även det, ja. Liksom. Så det lockar ju en hel del. Och sen framförallt då att du kan visualisera optionsstrategier. Okay. För om du bara kikar på Nordnets hemsida så ser du alla optionerna bara i en lista. Det är svårt att veta vilka man ska välja och liksom vad det innebär för risk eller vad du får. Ett optionsplay är ett jättebra verktyg för att bara få det visuellt. Och det ger en viss vägledning som sagt, det är väldigt bra. Och sen finns det teknisk analys och en massa andra saker. Så det i sig är ett ganska schysst verktyg. Det är webbläsaren så du behöver inte bry dig om du har Mac eller PC och sånt. Så och sen har vi en annan liten nyhet som kommer snart. De flesta kanske känner till vår indextermin, OMXS30-terminen, vårt stora flaggskepp. Nu kommer en liten, vad ska man säga, lillesyskon. Mm. Det kommer någonting som heter Mini OMXS30 Futures. Här efter midsommar är tanken att vi ska lansera den. Och det är precis samma sak egentligen, fast den har en tiondel av värdet. Så det är en lägre multipel. Och den följer ju OMXS30. Terminen, den stora då som du pratade om, den är väl det mest handlade instrumentet? Absolut. Och den omsätter, skulle jag säga, i snitt i alla fall mer än den dagliga aktiehandeln. Det är alltså otroliga belopp, underliggande belopp som omsätts. Och väldigt likvid, massa aktörer in i den och så vidare. Så det är jättekul, för nu får vi en helt annan tillgänglighet också till det här lite... Alltså inte lika dyra produkter, ska jag säga. Ja, men det är ju haken med den, för OMXS30-terminen, den har ju en 100-multiplikator. Just det. Så att står börsen i, nu står den ju i 1700. Jag vet, du hörde rätt. Ungefär. Det är lite galet, tänker man, bara för en månad sedan. I vilket fall. OMXS30 står i 1700. Ett terminskontrakt har ju då det underliggande värdet på 1700 gånger 100. Precis. Alltså 170 000. Exakt. Sen behöver du ju inte hosta upp exakt den summan för du har ju säkerhetskrav och så vidare. Mm. Men det är ju det faktiska reella värdet du har. Precis. Så denna nya termin blir ju en tiondel av det, alltså blir 17 000 kronor. Det underlättar ju väldigt mycket för de som vill komma igång med aktie eller med indexhandel. Precis. Och för den som kanske inte känner till exakt vad man kan göra med terminen så kan du alltså ta en positiv exponering, en negativ exponering. Du kan skydda ett innehav. Du kan få en hävstångseffekt som du är inne på, för vi tar ju bara ett säkerhetskrav som kanske är en tiondel eller lite mer. Så att du kan få nästan 10 gånger hävstång och så vidare. Så det finns en massa saker man kan göra med den. Och nu finns det en helt annan tillgänglighet som sagt. Precis. Och den här då förhoppningsvis kommer ju smygas ut någon gång efter midsommar. I sommar i alla fall kommer det vara tillgängligt att handla. Och sen får jag säga en sak till bara. Ja, så har vi även fört in norska optioner, indexoptioner i Options Play också nyligen för den som tittar på det. Så att det är också lite nyheter. Ja. Och det går givetvis att handla hos Nordnet också.
Fantastiskt. Jag tror inte att vi ska spilla mycket mer tid, för vi har fyra fantastiska talare som kommer att bistå med otroligt mycket kunskap, inspiration för att du ska komma igång, lyckas eller ta din optionshandel till nästa nivå. Vi kommer ju stegra upp det under dagen. Så att här är ett buffé att plocka lite av beroende på var du befinner dig. Är det en del saker som går för snabbt, du hinner inte anteckna allting, då finns ju allt det här i efterhand också som du kan kika in på. Och du kommer att få presentationsmaterialet till alla talare. Det ligger på Nordnet-bloggen i den eventbeskrivningen. Så du hittar även det här nere. Med det så tänker jag att vi hälsar Kalle Björkegren, ett välkänt namn inom optionskretsar, välkommen. Vi är alldeles strax tillbaka. Sådär, då så tror jag vi är igång. Tack så jättemycket för en fantastisk inledning av båda fina värdar här om den här fina optionshandeln. Det är ju som så att vi ska prata om optioner och jag har fått den fina uppgiften här att ta lite grundläggande och liksom värma upp oss ordentligt inför kommande talare. Det kommer ju gå lite grann från A till Ö, ja, lite grann från grunder här till alla möjliga olika nivåer. Så vi ska börja med att titta lite grann på aktiemarknaden, hur den ser ut och vad vi egentligen vad vi tittar på där egentligen om dagarna. Det kanske inte är så att vi vid var tid tänker på vad vi ser lite grann och lite grann att vi faktiskt tror mer än vad vi anar, om vi ska säga så. Så vi kollar lite grann på marknadstro och gå lite igenom det här grundläggande som vi har och titta också på självklart våra optioner, vad vi har för möjligheter, vad det är för grundpositioner vi pratar om och så vidare. Sen ska vi också ta en liten del om volatilitet som vi kan ta med oss direkt in i vår egen handel redan idag. Och det blir samtidigt en liten uppvärmning till vad som kommer skall här idag. Sen frågor, det som vi hörde, kommer vi ta det då lite i slutet antar jag. Och då är jag med också så småningom och så svara på de frågor som kommer till mig. En närmare presentation av mig i korta drag. Jag har verkat i finansmarknaden här sedan mitten tidigt 90-talet. 94 var jag i USA och New York, utbildade mig och blev anställd på det som då hette OM, som är Nasdaq idag. Jag har bytt namn några gånger. Jag var trader, market maker slutet på 90-talet på UBS Warburg över millennieskiftet där. Även skapat trading på Nordea Securities med standardiserad derivathandel som den röda tråden. Och samma sak på Ömas fondkommission, byggt upp trading där. Även haft en fondverksamhet, en hedgefond i samarbete med SEB faktiskt, i COM-fonder, Luxemburg-baserad. Och även hjälpt till på ABG, Sundahl kollegor, våra norska kollegors investmentbank. Och den röda tråden här har hela tiden varit just standardiserad optionshandel. Så att under de här många åren så har jag fått med mig väldigt mycket. Ja, men jag har sett väldigt mycket uppgångar och nedgångar. Och det har varit Asienkriser, det har dotcom-eran. Det har varit 11 september 2001, sådana dagar. Hela vägen fram till finanskrisen och nu senast coronakrisen som vi alla har färskt i minnet. Och även tillbaka till bankkrisen när jag satt på första paket lite grann i början på 90-talet. Det var då jag började intressera mig för det här med risk på börsen. Och så vidare. Så att jag har med mig en del kunskaper och det som är mitt syfte här idag, det är ju att försöka sprida de här kunskaperna så gott det går och se till att alla som vill och önskar, vilket borde vara de flesta förstås, gör så bra affärer som möjligt på börsen oavsett börsklimat. Så med det sagt så går vi vidare och tittar lite grann på vad vi har att presentera här. Framför oss ser vi en bild på börsen med en ganska lång massiv historik. Det här är från 95 fram till för 2 timmar sedan ungefär. Vi ser att börsen rör på sig väldigt kraftigt. Vi kan se också om man tittar längst till vänster och jämför med idag att aktier fortfarande över tid
är en väldigt bra investering. Aktier stiger i värde över tid, cirka 7% om året tror jag det är, någonting sånt där. Så över tid så är det ju ja, men en ganska bra placering för alla som ja, men bara har aktier och låter dem ligga i en portfölj och ja, helt enkelt skapa avkastning. Men vi ser ju också längs vägen att det är kraftiga uppgångar, kraftiga nedgångar. Ibland är det lite kraftigare, ibland är det lite mer långdraget och så vidare. Det händer väldigt mycket längs vägen här. Det är otroliga rörelser. Och ibland blir det så pass kraftiga rörelser så att vi får svårt att återhämta oss om vi sitter med en long-only så kallad bara vanlig aktieportfölj. Därför är vi i stort behov av alternativ till våra aktier. Vi är i stort behov av att kunna utnyttja de här rörelserna på börsen. Åtminstone kanske skydda oss från dem. Så det här är alltid ett bra första läge tycker jag när man tittar på börsen. Man ska skapa sig en uppfattning. Kanske i det enskilda pappret eller på börsen som helhet. Titta på historiken. Hur har det rört sig? Och det här är då vår egen Stockholmsbörs. Och den hänger ju med de övriga börserna i världen. Och ja, som vi kan se så är det ju kraftfulla svängningar över tid som vi har. Och längst till höger förstås ser vi ju vilken enorm tapp vi haft under ja, coronakrisen här. Vilket nu bör återhämta sig ja, nästan inte lika kraftigt uppåt faktiskt. Så det är frågan om vad vi ska. Det enda som är säkert är att osäkerheten är hög. Och det ska vi också avsluta med här innan den här korta lilla dragningen är över för middagen. Men vi ska börja med att titta på varför vi ska använda derivat. Det är en fråga jag får ibland från ja, men den vardagliga aktiehandlaren eller den som sparar kanske i fonder eller pensionsspar och sånt där. Varför ska jag använda derivat för? Till att börja med kan vi säga att derivatet, viktigt att veta för att förstå själva instrumentet, är att derivatet i sig inte är värt någonting. Derivatet är ett menlöst embryo som svävar iväg och inte värt ett smack faktiskt. Men när vi kopplar in det här till en underliggande aktie eller ett underliggande index så tar det liv. Det blir större, mindre, dyrare, billigare ut efter hur det underliggande varan rör sig som det här derivatet är kopplat till. Det härmar helt enkelt det underliggande pappret eller deriverar som vi säger lite finare. Därför kallas det för derivat. Det betyder ju att om det underliggande pappret upphör att existera, ja, puff säger med derivatet så försvinner det också. Det är en viktig del att ta med sig i den fortsatta vägen framåt, lära sig med optioner. Men vad har vi för nytta av de här då? Till att börja med så kan vi titta på det som vi kallar för hedgen, skyddet mot våra aktier eller mot vår portfölj. Skydd mot börsras är en klassiker. Vi köper ju försäkringar hela tiden på vår bil eller vårt hem, hemförsäkring eller annat. Det kan vi givetvis också göra på vår aktieportfölj. Och just nu är det fler och fler som tittar på de möjligheterna, de som sitter och handlar optioner redan. Vi behöver inte skydda oss helt, vi kan minska risken lite grann. Eller så kan vi spara vårt kapital om vi är rädda om pengarna och uppnå faktiskt samma position i en aktie till exempel. Fast med mycket mindre pengar, bara någon procent av det kapital som egentligen behövs för att köpa aktier. Vi har nästa del som är spekulationsdelen. Det är ju lite det som är roliga på börsen, eller hur? Köper vi aktier så kan vi tjäna pengar på en uppgång. Här kan vi tjäna pengar på en uppgång med en viss hävstångseffekt. Vi ska titta på den också alldeles strax, vad det är för någonting. Vi kan även tjäna faktiskt pengar på när det går ner eller när det står helt stilla på börsen. Vi kan faktiskt till och med tjäna pengar när börsen är stängd. Det är ju faktiskt lite svårt att klara av när man bara håller på med aktier. Så det här är en stor spekulationsgrad som är väl värd att lära sig mer om man inte gjort det tidigare. Sen kan man göra en taktisk allokering så att säga i sin förvaltning oavsett nivå man är på. Lite mer aktivitet. Pratar vi en timme, två timmar i veckan. Det är inte mycket som behövs. När vi kanske är nöjda med en prisnivå, då kan vi säkra den. Det är kanske någonting som händer just nu i närtid. Då kan vi kortsiktigt spekulera med hjälp av optioner med en limiterad risk, helt kontrollerad. Och så kan vi planera aktieköp. Vad är det för någonting? Det återkommer vi till. Gör vi inte det varje gång vi köper en aktie. Hoppas det, men där finns ett lite bättre sätt. Och till sist här då, kontrollen som kanske är den del jag lägger ner absolut mest del på själv. Där vi liksom får kontroll över såväl vår risk, börsen som helhet och se till att vi vid var tid mår så bra som möjligt som vi sannolikt bara kan i våran portfölj. Och det handlar om att skapa en överavkastning exempel i en covered call. Vi säkert kommer att höra mer om här lite senare. Är det någon som någonsin ägt en aktie som gått åt fel håll? Vi har förlorat pengar på aktier. Är det någon som har varit med om det? Det finns faktiskt möjlighet att reparera aktier som har gått åt fel håll. Eller hela portföljer.
Det kan man göra med optioner utan att ta någon extra risk, och det är dessutom faktiskt inte särskilt svårt. Men det som är längst ner här ska vi också gå igenom innan, om någon kvart kanske. Det är det här att avläsa hur marknaden faktiskt mår. Hur mår börsen just nu? Vad är det för klimat på börsen just idag? Kan vi förutse rörelser? Ja, det är ju svårt. Det enda som är säkert i den här finansmarknaden är att ingenting är riktigt säkert. Och det betyder ju att vi kan bara göra vårt bästa genom att gissa så bra som möjligt. Men det finns i optionsvärlden en fantastisk del som gör att vi kan läsa av hur de som faktiskt påverkar börserna, våra aktiekurser som vi äger aktier, så att säga, vad som händer här uppe i skallen hos dem. Och det är fantastisk information att ha med sig i den dagliga analysen, oavsett om vi handlar aktier eller optioner eller vad vi nu gör. Så det här är lite ett fåtal anledningar. Det finns förstås fler, men det är några goda anledningar till att titta mer på optioner om man inte har gjort det tidigare. Det här är kontrakten vi har att göra med. Det är bara två stycken, men det är så mycket vi kan göra med de här två kontrakten. Vi har en köpoption, heter call på engelska. Det är helt enkelt det som ger oss rätten att köpa någonting till ett visst pris någon gång in i framtiden. Och sen samtidigt säljoptionen, tvärtom, vi har rätten att sälja någonting till ett visst pris någon gång i framtiden, till en tid som passar oss bäst, helt enkelt, vad vi väljer. Och det här är ju någonting som är standardiserat, det är börsklirat. Det gäller att särskilja det, kanske redan med en gång. Det här är alltså standardiserat, börsklirat optionsinstrument. Till skillnad då från strukturerade produkter som i sig kan vara bra instrument, som kan ge mycket möjligheter. Men oftast utfärdade av ett ensamt institut då. Så det här är någonting annat och betyder att om vi inte äger en option redan kan vi inte sälja den. Här har vi flera möjligheter. Vi ska komma till det alldeles strax. Innan vi går vidare med de här grunderna så ska vi bara ta att premien, vilket är då priset för en option, är det vi betalar helt enkelt. Det här är där sår det fröet nu. Det är där många möjligheter faktiskt döljer sig. Och är det så att en option kostar 5 kronor, 7 kronor eller 12 kronor så finns det en anledning till det, och det ska vi titta på lite närmare också. I den standardiserade marknaden är en option alltid lika med 100 underliggande aktier. Bra att känna till, för kostar en option 5 kronor, då är det alltså för varje aktie vi betalar för rättigheten att köpa eller sälja. Vilket gör att de här 5 kronorna i verkligheten faktiskt är 500 kronor. Det här har jag ställt till det på många olika sätt genom åren, kan jag meddela. När en trader som sitter kanske i en annan marknad där det är en mot en handlar lite för mycket och det blir 100 gånger mer. Det kan kosta ganska mycket, så att det här är en jätteviktig faktor att hålla koll på. En option lika med 100 aktier i en standardiserad optionsmarknad. Och sist viktig information är att alla optionskontrakt och terminskontrakt går till lösen den tredje fredagen varje lösenmånad. Det finns på Nasdaq även veckooptioner som går till lösen varje fredag. Det finns möjligheter till det. Men det här i standardutförandet så är det den tredje fredagen varje lösenmånad vi ska hålla koll på. Och det påverkar även börsen en hel del och rörelserna som blir då faktiskt. Vi ska gå vidare till de fyra grundpositionerna. Och här kan man redan nu lära sig en hel del och ta med sig jättebra kunskaper till den egna handeln. Vi har här en ruta, eller fyra rutor ska jag säga. Där vi ser på den övre halvan, där vi har exakt det vi såg på förra sidan där. Vi har en call and put, alltså en köpoption och säljoption, med köparen av respektive option. Vi har rätten att köpa, som sagt, och rätten att sälja. Men det finns ju förstås en säljare på andra sidan också, eller det som kanske i utförandet kallas för utfärdare. Den säljaren, utfärdaren, har ju då i callen en möjlig skyldighet att sälja till köparen av optionen, om köparen av optionen så önskar. Det är bara en rättighet, ingen skyldighet där. Samtidigt har säljaren av säljoptionen längst ner till höger den rutan den potentiella skyldigheten att köpa av optionsköparen som har då rätt att sälja. Och redan här kan det bli lite köp till säljkurs och sälj till köpkurs och köp i säljoption och sådär. Det kan bli lite förvirrande, men har man den här rutan framför sig när man börjar handla och inte är helt van, då är det till stor hjälp och man har jättemycket att vinna på det helt enkelt. De här fyra rutorna är det vi kallar för de fyra grundpositionerna. För var och en av de här fyra kan vi i min helt tom portfölj stoppa in med fyra helt olika strategier till vår egen fördel. Och det ska vi gå in på om ett litet tag. Hur de här fyra ser ut i korthet. Och en vanlig fråga jag brukar få är ju till exempel då,
hur kan jag, om jag vill sälja en call och göra en så kallad covered call, det vill säga sälja rätten till någon annan och köpa mina aktier, hur kan jag veta att det finns en köpare där? Mm, det är en bra fråga. Men då finns det så kallade market makers i marknaden som har kontrakt med börsen Nasdaq som ser till att det vid var tid finns en prisbild i optionskontrakten som finns på börsen då. Jag var en sådan market maker en gång i tiden och gick in på mitt jobb och ställde priser i massvis med optionskontrakt. Och sen så är min uppgift då som market maker trader att se till att hantera risken så blir när folk handlar med mig till höger och vänster. Men priser finns vid var tid, och är det så att man saknar ett pris på skärmen, då kan man begära sig mäklaren så kallad quote request, och då får man ett pris oftast ganska snart. Så möjlighet att handla finns, och de här fyra grundpositionerna, ja, det är här allting börjar. Om man vill gå vidare och lära sig att bli fullvärdig så att säga, eller riktigt professionell investerare på börsen, då är det här det börjar, och det fina är, det är inte särskilt svårt faktiskt. Så vi ska gå vidare först och titta på hur optionskontraktet faktiskt fungerar rent mekaniskt och matematiskt utan att göra för svårt. Och sen ska vi titta på de här fyra grundpositionerna igen. Det jag pratar om är hävstångseffekten som jag är övertygad om att ganska många känner till redan. Eller åtminstone har hört talas om. Men det här är någonting som jag finner när jag är ute och har webbinarier numera oftast. Eller seminarier på... Ja, men kanske hos fondförvaltare eller liknande som har handlat väldigt länge, så är det här en typisk grej faktiskt. Hela grundupplägget med optioner är faktiskt alltid bra att repetera. Gör ingenting, därför att är man inte aktiv absolut hela tiden så är det bra att titta igenom de här sakerna då och då. Hävstångseffekten går till på följande sätt i alla fall. Vi kan tänka oss att vi har en aktie som heter ABC. Den står i 100 kronor. Vi är intresserade av den här aktien. Vi har gjort vår analys och vi vill köpa den här aktien nu. Men vi har inte riktigt kapitalet, utan istället köper vi en köpoption i den här rätten att köpa aktierna, och i det här fallet till just rådande aktiekurs 100 kronor. Den här optionen är 60 dagar lång, gäller i 60 dagar, 2 månader, och kostar oss 3 kronor. Inga konstigheter. Vi köper den optionen och efter en tid så har den här aktien faktiskt, precis som vi trodde, gått upp 10% till 110 kronor. Det här är ju en bra utveckling och en fin affär på många sätt, på alla möjliga sätt faktiskt. Möjligheten vi har här är att om vi vill kan vi lösa in vår option och sen så kan vi få våra aktier och sen sälja aktien direkt på börsen för 110 kronor och få våra 10%. Det är ett alternativ som vi kan föreställa oss. Men det andra alternativet är förstås att sälja tillbaka optionen i marknaden. För optioner och terminer handlas precis som aktier med en köpkurs och en säljkurs precis som aktier. Så vi kan köpa och sälja dem i marknaden precis när som helst, precis som en aktie. Så alternativet här är förstås att vi säljer tillbaka optionen i marknaden. I det här läget har köpoptionen som vi köpte för 3 kronor nu gått upp till 11 kronor. Procentuellt så ser vi att det är en markant mycket större ökning på 267%. Vilket då kan kännas väldigt attraktivt. Och det här är då vad vi kallar för hävstångseffekten helt enkelt. Ganska bra att känna till, och innan man blir allt för intresserad av att försöka liksom uppnå det här så ska vi tänka procentuellt på det här. Anta nu att aktiekursen istället går ner till 95 kronor. Ja, då har vi ett helt annat läge och optionen är förmodligen värd 0 kronor. Så alternativet, risken vi tar i det här, det är att vi förlorar 100% av allting vi har investerat i här. Det vill säga de 3 kronorna vi betalade från början. Det betyder i korta drag att vi har alltså möjlighet att tjäna 267%. Men alternativet, som faktiskt är mer sannolikt över tid, är att vi förlorar allt vi investerat till 100%. Så tänk procentuellt, och det är klart att det finns möjlighet till en god hävstångseffekt. Men att spekulera i att bara köpa premium, optioner på det här sättet, ja, det är kanske inte den absolut bästa idén, därför att det är mest sannolikt att det faktiskt inte blir denna bra effekt. Men det är bra att känna till mekaniken, för vi kan använda oss av det på flera andra sätt. Vi ska snabbt gå igenom de 4 grundpositionerna och se vad vi har för möjligheter. Så kan var och en sen gå tillbaka och fundera på vad som passar just din portfölj allra bäst. Att köpa en köpoption, det var den rutan längst upp till vänster. Det kan vi ju göra som vi just gjorde genom att utnyttja den här hävstångseffekten genom en potentiell hög avkastning. Kanske kan vara bra läge att gå in och köpa en option på det här sättet precis innan rapport, om man känner på sig att det här blir jättebra rapport, eller om det är någonting annat som tenderar att vara väldigt, väldigt positivt. Vi kan då undvika missa inkomst i vårt kapital. Det här är någonting man egentligen kan prata mer om.
Men eftersom vi bara använder en liten, liten del för att köpa den optionen jämfört med vad vi hade behövt använda för att köpa aktierna kontant så att säga, kan vi använda våra pengar som vi har kvar till att ligga kvar på konto eller i alla andra investeringar så vi inte missar inkomster på de pengarna också. De kanske ligger redan bra där. Så vi försäkrar oss köpkurs. Och den sista här är väldigt bra värd att nämna. Väldigt många är idag lite nervösa. Det är en väldigt stark marknad. Och jag har bevittnat de sista två veckorna egentligen hur många väljer att gå ur sina innehav i de större bolagen. Men exakt samtidigt som de gör det så köper de en köpoption så att de fortfarande är med ifall det nu går upp. Och det har varit en framgångsrik strategi de sista 10-12 dagarna här. Då är man säkrar sina pengar, sin likvid så att säga. Och man är fortfarande med i marknaden precis som innan fast i mycket mindre penning. Så det kan vara en anledning då, åtminstone så länge optionskontraktet gäller. Sälja en call, den som är på andra sidan, ja, det är ju då att sälja rätten till någon annan att köpa exempelvis våra aktier till ett pris som vi bestämmer inom en tid som passar oss allra bäst. Och det här är ju ett jättebra sätt att avyttra ett innehav som man är nöjd med om man känner att risken är på rätt sida, så att säga, att det inte är väldigt, väldigt svängigt. Så länge vi fortfarande äger aktierna så är fortfarande kvar den risken där. Händer ingenting om det ligger väldigt stilla här, då kommer köparen av optionen förmodligen inte att utnyttja sin rätt att lösa in den. Då kommer inte vi sälja våra aktier till den här köparen av optionen. Vi kommer kvar våra aktier och vi går tillbaks efter lösen av optionen till noll helt enkelt. Men med en skillnad. Vi har ju fortfarande fått en premie när vi har sålt kolen till någon annan. Vilket ju är jättebra. Då gör vi om det hela igen. Så länge börsen ligger still så tjänar vi faktiskt pengar och får möjlighet att utöka vår avkastning i det här innehavet. Köpa en putt, ja, det är helt enkelt att tjäna pengar. En helt tom portfölj, tjäna pengar när börsen går ner. Ni kan köpa en putt på index eller i den specifika aktien. Och går det ner, ja, då kommer putten öka i värde och vi kommer tjäna pengar. Där kan vi använda oss också av i aktien istället för en covered call. Kan vi köpa en försäkring på antingen aktien i sig själv eller på hela portföljen. Så har vi en mycket, mycket bra förutsättning. Går det upp, fortsätter upp, ja, då kommer det ta 1-2%. Så har vi tjänat in premien. Vi har liksom betalt för försäkringen, den säljoptionen. Går det ner då vi skyddar det vid den nivå som lösenpriset vi har valt, så att säga. Sälja en putt till sist då. Kanske mest spännande. Här kan vi planera ett aktieköp. När vi säljer en putt, då säljer vi rätten till någon annan att sälja till oss. Och det här kan vara bra om vi vill ha in en aktie i vår portfölj. Och dessutom då få en premie betald. Det betyder att vi faktiskt har en redan liten klar avkastning i den här aktien redan innan vi äger den. Det här är då exakt samma risk som att köpa en aktie. Samma sekund vi har sålt putten så är exakt samma risk som att faktiskt äga aktien. Men skillnaden är här att vi får faktiskt en premie för det hela. Står det stilla, då kommer ägaren av säljoptionen eller säljoptionen inte att utnyttja sin rätt att sälja till oss. Och vi kommer helt enkelt att få göra om det hela, men med en premie på fickan. Så det här var en väldigt, väldigt snabb genomgång av de fyra grundpositionerna. Och för att lägga till en annan mycket, mycket viktig detalj är hur det ser ut grafiskt. Så här ser de fyra grundpositionerna ut, de kallade så kallade hockeyklubborna. Och det här är ju ingen rocket science direkt. Hur man ritar upp det här är ju inga stora problem. Men när man kommer sen till möjligheten till strategier som är allt ifrån call spreads, vaggor, strutar, kondorer, ja, ratios, backspreads, allt sånt, då är den visuella synen på positionen oerhört hjälpsam och nästan till nödvändig skulle jag säga, samtidigt som den fundamentala biten som vi såg på förra sliden också finns med där. På det här sättet har man de här kunskaperna, då är man super safe med att göra så bra och goda affärer som möjligt utan att, ja, att det går åt fel håll och bara stå rådvill när det börjar röra på sig. Då vet man vad man har att röra sig med. Så den fundamentala biten och den visuella biten i grafer är en fantastisk bra början att komma framåt med sin förvaltning med optioner. Den korta tid vi har kvar ska jag bara prata om värdering. Så om alla tar fram sin miniräknare. Nej, jag bara skojar, självklart inte. Det som är tråkigt med värderingar och matematik det hoppar vi över. Utan vi ska bara gå igenom det som vi har nytta av idag direkt att ta med oss. Det finns 6 faktorer som påverkar optionspriset. Och det är lösenpriset, underliggande aktiens pris, löptiden, om det är en utdelning under den här löptiden och räntan under den här löptiden. Och räntan är ju obefintlig egentligen och inte så väldigt påverkande. Lösenpriset underliggande aktien, när de lirar mot varann så händer det grejer förstås i premien.
löptiden. Ju längre löptid, desto dyrare option. Desto mer sannolikt att det går åt rätt håll för vår del, oavsett optionskontrakt. Det som är fakta med de här är just det. Att de här fem faktorerna är redan givna fakta. Den sjätte faktorn är just volatiliteten som värderar vår optionskontrakt. Och det här är det vi inte vet. Eftersom volatiliteten, som vi sedan stoppar in då i Black & Scholes formel, den gör gällande vad volatiliteten ska vara på slutdagen. Det är alltså en faktor som vi måste gissa oss till längre in i framtiden. Kanske en månad om det är ett sånt kontrakt eller två månader. Det gör att vi kan läsa av volatiliteten på ett extremt spännande sätt. Vilket jag tänkte vi skulle få med oss direkt om man nu inte visste om det. Så volatilitetens påverkan är ett mått för marknadens hastighet om man så vill. Det visar helt enkelt om optionen är högt eller lågt värderad kan vi lära oss. Och en liten fingervisning faktiskt om vilken risk vi har i den underliggande aktien. Så låt oss titta lite snabbt på det om volatiliteten, hur vi gör. Slarvigt nog kan man säga att det är finansiella termer för standardavvikelse för den som är intresserad av det. Vill man lära sig mer om det här så är det bara att återkomma till mig. Jag har bra med material om det här om man vill veta det. Vi har två varianter. Den historiska volatiliteten är bra. Det är fram till idag. Hur har det rört sig? Vilken risk och hastighet har det varit på börsen eller i den underliggande varan? Den implicita volatiliteten, det är där det handlas just nu, as we speak, på börsen. Det är alltså helt enkelt när jag kommer in som market maker och jag sätter mitt pris i optionsmarknaden, då kommer det automatiskt, ja, beroende på vilket pris jag ställer, en volatilitet som inriktas på priset som blir implicit volatilitet. Det vi kan göra här är att vi jämför det som har varit fram till idag och det som jag som trader, market maker och andra market makers kvoterar i marknaden helt enkelt, så kan vi ju se att den historiska volatiliteten kanske är 20% och den implicita 25%. Det är en form av vad vi kan kalla för en edge på 5 punkter där vi ser att faktiskt risken har ökat sen idag med 5 punkter uppåt. Men då ska jag bara fråga, för att avrunda lite grann här, vad är vi mest rädda för och hur kan vi använda det här? Ja, det vi är mest rädda för såklart är ju krasch på börsen, att det ska gå ner. Därför sker det så här att volatiliteten är ju underliggande pappret, det är inte optionen i sig utan det är underliggande pappret där volatiliteten mäts. Så det gör att det är en högre efterfrågan på att köpa säljoptioner längre ner för att de är billigare. Och om det blir krasch, då kommer alltså helt enkelt de här säljoptionerna skapa en hävstångseffekt. Så det är alltid större efterfrågan på nedsidesskydd. Vilket då skapar det vi kallar för skew, eller skevhet. Volatiliteten blir alltså högre, optionerna dyrare på nedsidan. Det här är ett känt fenomen. Det skapar i grafformer, om man nu känner till det, ett smile. Och det här kan vi då lära oss att läsa av. Så jag ska avsluta då med att visa VIX-index. Det här är då alltså den implicita volatiliteten över 30 dagar på USA-börsen som påverkar väldigt mycket. Det betyder att om vi är vid 20, då är det ungefär normalt. Vid 30 orange där så är det, ja, lite mer riskfyllt och allting över 40 är egentligen inte särskilt harmonisk handel. Och vi kan ju bara se hur det ser ut här under coronatiden, vilket är ganska kraftig osäkerhet. Och nu har vi kommit ner ganska friskt, men det här, om man inte tittar på VIX-index, så har man ett väldigt, väldigt bra instrument här till sin dagliga analys. Men jag ska också nämna nästa, det är skew-index. Det här är alltså orosindex. Det här är hur stor den här skevheten är på nedsidan. Eller med andra ord, hur stor efterfrågan är på skydd på nedsidan. Här har vi då, om alla optioner hade, vilket de bör egentligen, varit värderade till exakt samma volatilitet, så hade det här indexet varit på 100. Normalt läge är dock 120, för det är alltid positionerat för skydd på nedsidan på de stora aktörerna. Om vi då tittar på den högsta nivån som man bör hålla utkik efter så är det över 140. Men jag skulle säga att även vid 130 som vi har gått över den sista tiden indikerar, och vi ser också trenden uppåt här, en allt mer tilltagande oro. Inte så konstigt just nu i denna tilltagande marknad, men ja, skew-index, någonting att titta mer på. Jag ska sammanfatta lite snabbt här. Rörlighet på finansmarknaderna kräver ju extra alternativ, optioner och terminer. Systemhjälp är bra att ha. Vi kommer ju strax få veta att fantastiskt fint i Optionsplay till exempel. Det finns ju flera. Titta på volatilitet och skew. Och tänk på att ju mer komplext man gör, desto mer bevakning behöver man. Men inte så mycket som man behöver initialt här. Allting ändras hela tiden. Ingenting är säkert. Och risken ändras hela tiden.
Och som den gamla Joe Troccolo på UBS sa till mig en gång: do manage your risk management. Därför om man överanalyserar och håller på, då kan man bli paralyserad, gör man ingenting och det blir ingen avkastning av det. Så försök hålla det enkelt. Med goda kunskaper kommer man väldigt, väldigt långt. Det går att lära sig mer online. Om man på optionskurs.se, här har vi just tillgång till optionspodden där jag och Thomas Bernholm pratar väldigt mycket om utbildningsavsnitt och massa annat. Vi har också optionsbloggen där. Gratis introduktionskurs om man vill gå en introkurs med optioner kan man anmäla sig till det. Det finns även en större kurs om man nu önskar fördjupa sig ytterligare, så att säga, med personlig support och med en massa annat. Smått och gott. Jag vet inte riktigt hur det ser ut. Jag tror att jag har 2 minuter till godo, så jag känner mig lite stolt över att jag inte drar över tiden. Snyggt. Så att det kan hålla sig så. Tack så jättemycket för uppmärksamheten och ja, jag ska lämna över Kalle, eller vad säger jag? Ja, men du, jättebra jobbat Kalle. Stort tack för det där. Vi har fått in en hel del frågor, så att om du hänger kvar någon sekund. Självklart. Du är inom tiden, så att vi hinner ju med någon fråga. Ja. Dels har det varit ganska mycket frågor kring lösen av optioner. Är det vanligt att det sker under själva löptiden eller är det i princip bara på slutdag? Jag skulle säga att det inte är jättevanligt att man löser in optioner under själva löptiden. Det finns ju en anledning till att göra det under utdelningstider. Det brukar kallas då för strategin early exercise. Många tror jag har nättat sin position med optioner innan lösen. Och det är ju lite grann beroende på vilken anledning man har till att ha optionen. Ja. Vill man kanske uppnå hävstångseffekten så kanske man säljer optionen direkt. Men det är, jag skulle säga, ganska få som aktivt löser optionen innan lösen. Jättebra. Eller Thomas, har du en annan uppfattning? Nej då, absolut inte. Utan vad man ska tänka på också, finns det någon form av tidsvärde kvar en option så ska man ju kanske inte lösa den då. Så man ska bevaka den biten också. Och det finns förr i tiden vissa kunder jag hade förr som ville lösa en option som hade flera kronor tidsvärde. Och det ska man absolut inte göra, för då går man miste om tidsvärdet. Yep. Det är bättre att sälja optionen istället i så fall. Så det är sådana här saker. Nej, men okej, så inte så jättevanligt. Sen har vi fått en annan fråga också om, är det billigare att köpa tillbaka en option som är in the money och sen rulla vidare? Nu ska vi se. Frågan är egentligen vad som är billigast. Köpa tillbaka en option som är in the money eller köpa underliggande värdepapper om man är utställare? Och detta är då inför lösen. Ja, om man är utställare, jag antar att det är en köpoption i det här läget och den är deep in the money, så ja, då kan man inte, om man är utställare så kan man ju inte påverka lösen förstås. Man kan köpa tillbaka sin option, kan man göra, om jag förstår frågan rätt. Men om en option är deep in the money, det finns ju egentligen ingen anledning att ha kvar en tidsvärde och sånt där. Det är ju vad vi kallar för delta 1 eller delta 100. Den är 1 lika med underliggande. Återigen beroende lite grann på strategi så finns det kanske anledning då att göra sig av med optionen och gå in i underliggande direkt istället, så slipper man tänka på det. Ja. Jättebra Kalle. Tack så mycket, Kalle. Du, vill man höra mer av din ljuva stämma så är ju optionspodden ett bra tips. Då får man också höra din stämma, Thomas. Det får man. Ja, det är bara stämma som är... Där går ni ju igenom alla de här grundpositionerna. Ni går igenom en del strategier och många av de där avsnitten är ju dedikerade för enskilda saker så att man kan i lugn och ro lära sig mer. Ja, absolut. Ett bra tips. Lyssna in. Den finns ju där alla poddar finns, så att säga. Yes, det gör den. Och sen som lyssnare då ser jag ju fram emot nästa avsnitt när det kommer. Ja, det gör vi också, eller Thomas? Ja, precis. Ja. Härligt, Kalle. Än en gång, stort tack. Och till er tittare, häng kvar. För snart så ska vi bjuda in Tony Tseng. Så vi ses snart igen från Options Play. Ja. Yes.
Välkomna tillbaka. Vi rullar vidare med detta optionsevent och nu kommer vi att gå över på engelska. Tony is an English speaker, so I'll just do it right away. Exactly. Are you with us, Tony? I am here. Thank you so much. Thanks for joining in. What time is it for you? It's 8:45 in the morning in New York. Oh, wow. Good. It's not that early, but it's still an early morning. So yeah. Thank you so much for joining in. You're going to talk about income generating options strategies, right? That is correct. Exactly. So I'm going to be talking about specifically how you can utilize options to improve your equity positions, which is predominantly one of the, I would say, first uses of options, especially for those of you that are beginners. Income strategies is the first strategy you learn. So today I want to give you guys an understanding as to how to utilize options to improve your stock investments. Great. And just take it away and we'll do some questions afterwards. Okay. Thank you so much. First of all, I want to thank Nordnet. I want to thank NASDAQ for having me on here today, for hosting this event, and for all of you that are joining me this afternoon. Because there are a lot of different ways that you can utilize options. But today I want to show you how you can utilize options specifically to improve your stock investments. And I want to start off by first saying that if you're brand new to options trading and you're just in the learning process, this is something that typically takes most investors at least 1 to 2 months to get comfortable with learning how to trade options before you're able to execute your first trade. So if you find yourself not comfortable after a 30-minute session, or if you find yourself a little frustrated because you don't understand everything after watching, an hour worth of programming, don't be frustrated. It's okay. It's something that takes a little bit of time. So today, what I'm going to do is I'm going to give you a taste of how, you know, if you utilize and learn how to trade options, how it can improve your stock investments. But more importantly, I want to provide you with a way to show you how you can continue your education and access the tools that I'll be showing you here today. That's completely free of charge, courtesy of NASDAQ, and show you how to access all of those tools. So with that, let's go ahead and get started. Now, before I do, just a quick disclaimer. What I'm going to discuss here today is purely for demonstration purposes. It is not a solicitation or recommendation to buy or sell any specific securities. And at this point, I'm going to ask everyone to please bring up their Q&A window on your screen, because I'm going to potentially ask you some questions and ask you to provide a little bit of feedback during that time. So please bring up your Q&A session during that time. So let's go ahead and get started here. Well, I'm going to show you, before I do, I just want to let everyone know the tools that I'll be showing you here today, you will have access to it for free. And the type of education that I'm going to be showing you here today will be available all throughout the rest of the year through Options Play. That you can all sign up for this at optionsplay.se. You have access to the platform, you have access to educational webinars, as well as all of the recorded webinars that we have done on the past year, all available to you on our video library. And we have weekly cover call and short put reports that's going to be relevant to what we're going to learn here today. And you can sign up for that at optionsplay.se, completely free of charge, courtesy of the NASDAQ exchange. So let's go ahead and get started. What I'm going to talk about here predominantly is going to be two things. We're going to talk about how do you buy stocks at a discount utilizing option strategies, and how do you generate income on the stocks that you already own in your portfolio utilizing options. And then we'll talk a little bit about what are the optimal option strategies. We're not going to have too much time to cover that, but if you want to learn more, we have lots of education that we can continue and help you along your educational path. But we provide cover call and short put reports, which is going to be relevant to these two strategies we're going to learn here today. I'm going to show you how you can automate what you learned today utilizing the Options Play platform. So we'll give you a little bit of a demo of the platform, and then what I'll do is at the end, I'll give you a few minutes to ask some questions regarding these types of strategies. So those are the things we're going to cover here today. Now, my name is Tony Zhang. I'm the chief strategist here at Options Play. Me and my company have built the platform that you're going to see here today, and I'm the one that provides the education for NASDAQ Nordic to help you better understand how to trade options. Now, my background spans predominantly in market strategy across equity and Forex. So for those of you that trade currencies,
I spent many years trading currency, so I have a vast knowledge of technical analysis, which is a lot of things that we utilize for currency trading. But now I'm a market strategist here on the derivative side, specifically for equity options and index options. And for those of you that watch CNBC, I'm on Friday nights at 5:30 p.m. New York time, where I'm the show Options Action. So for those of you that are interested in trading U.S. equities and you want to find some trade ideas, we're on every single Friday providing different strategies, providing different ideas. And it's a great way for those of you that are new to options to explore and see how professionals utilize options in their portfolios. So that's a little background on me. So let's go ahead and get started on the topic here, which is talking about how do you buy stocks at a discount. So first, what I'm going to do is I'm going to start off by talking about if you are an equity investor today and you're not trading options, what can you do? So I'm going to use H&M as an example, because this is a stock that I think most investors here are familiar with. Now, H&M today is trading roughly at about 157 crowns at the moment. So let's say you're bullish on H&M and you want to buy this stock. As an equity investor, what you would typically be doing is you would place a limit order to buy the stock at a specific price. So with H&M at 157 crowns, let's say you want to buy the stock at 150 crowns. So as an equity investor, you place a limit order at 150. And when you place this limit order, what happens is you're obligated to buy the stock at 150 crowns once you place that limit order. In order to place that limit order, however, you do have to have cash in your account before your brokerage firm will allow you to place that order. In this particular case, if you want to buy 100 shares of H&M, you would be required to have 150,000 crowns of cash or margin in order to place this order. And as a limit order, what happens is it will execute when H&M declines to 150 crowns or lower, right? So this is for everyone here that is an equity investor. This is probably something you're very familiar with here today. And if you are, just please type yes into the Q&A window if this makes sense to you, if this is relevant to you. And when you sell when you place a limit order, you have two possible outcomes. H&M stock can either stay above 150 crowns or it can move below 150 crowns. Now, if H&M here stays above 150 crowns as a limit order, what happens is you have no execution on the order and you have basically no gain or loss. So no gains, no losses, nothing happens if the stock doesn't decline below 150. Now, if the stock does move below 150, now what happens is you own the stock at 150 crowns. That's exactly what you wanted. That was the limit order you placed and that's what you get, right? So this is a scenario that I think everyone here that's an equity investor is familiar with. So what I want to do is I want to compare this to an option strategy that allows you to do the same thing, meaning purchase the stock that you want to purchase at the price that you want, but do so in a way where you're receiving a discount on that stock purchase. And that's where we talk about a short put. Now, I'm not going to get into the strategy itself. What I'm going to do is I'm going to jump ahead and presume that you already know what a short put is. And we can come back and teach you what a short put is in further education. But I want to give you an understanding as to if you learn how to trade options, what can you get? So in this particular case, as an option investor, instead of just placing a limit order at 150 crowns, what I would do is I would sell a 1 month 150 crown put option. But when I sell a put option, what I do is I receive some income. In this particular case, let's say I receive roughly 5 crowns for selling a $150 put option that expires in 1 month. Now, what happens when I sell a put? You have the same obligation to buy the stock at the strike price, just like a limit order. When I sell a 150 put, I have to buy the stock at 150 crowns upon expiration. And when I sell a put, each contract that I sell will deliver 100 shares of the underlying stock. So this is a bit of a difference between limit orders and short puts. Limit orders, you can place it for any number of shares. For a short put, it has to be in 100 share increments. Now, if you remember in the previous example, when I place a limit order to buy the stock at 150 crowns, I have to post 150,000 crowns for every 100 shares.
But when I sell a put option, I don't have to because I'm receiving a little bit of income here. I'm receiving 5 crowns per share. So in order to sell this put option, I don't just need 150 crowns. I only need 145,000 crowns in order to place this order. And what you're going to see is that by reducing my cost basis or reducing the amount of cash that it requires to place a short put as opposed to a limit order, what I'm receiving here is a 3.3% discount on my stock purchase because I'm collecting 5 crowns off of 150 crown stock. And that's a 3.3% discount. And that's per month because this is a 1 month option here. And I'm going to talk a little bit about what that means in a few minutes. But the goal here is to allow you to buy the stocks that you want to purchase, but do so in a way with less cash or at a discount. Now, when you sell a put, just like the limit order, you have two possible outcomes. Number one, the stock can stay above that 150 crowns order that you want. And what happens is that if the stock does not decline below 150 crowns, what happens is you can sell another put option for more income. What happens will be that put option will expire worthless. That means that you keep your 5 crowns. So even if the stock never declines to your limit order price or the price that you want to purchase, what happens is now you keep those 5 crowns and you can choose to sell another put and collect more income. Just like how a limit order goes unfilled, you can choose whether or not you want to continue placing that limit order. But the difference here is that when you sell a put, you got paid income, and then you can choose whether or not you want to sell another put and generate more income. Now, if the stock does move below 150 crowns, what happens is now you own H&M at 145 crowns as opposed to 150 crowns, which reflects the 5 crown discount that you receive from selling that put option. So right off the bat, as an equity investor, if you're trying to buy some stocks, this is the first strategy that you want to learn. This is, in my opinion, one of the most underutilized strategies for equity investors, is to allow you to buy stocks at a discount using the strategy of a short put. Now, once you own the stock, right, as an equity investor, once you own this $150 stock, let's say you have a target price of 180 crowns. So you think that the stock is going to rally by 30 crowns, and you want to make sure that you're able to take profit on that when the stock does rally. So as an equity investor, what happens is you would place a limit order to sell your stock at 180 crowns, and that obligates you to sell the stock when the stock rallies up to that price. And what happens is between now and the time that happens, what you're going to do is you're going to basically sit on the stock, and you're going to collect dividends until you exit if the stock is a dividend paying stock. Otherwise, you're just holding on to the stock, waiting for the stock to rally. Now, the stock can go above 180 or it can stay below 180. Now, if the stock stays below 180, what happens is you could continue to own H&M and you continue to collect dividends until the stock rallies to your target price. If the stock goes above 180, what happens is you sell your H&M stock and you collect your 30 crown profit between the 150 crowns that you purchase it at versus the 180 crowns that you sell it at. So that's a simple strategy as an equity investor of how you would handle the stock investments that you own and the eventual sale of it to hopefully make a profit. And what I want to do is I want to compare this to an options investor and how an options investor can effectively do the same thing, but actually increase their income or increase the yield that they have while they hold on to that stock, waiting for the stocks to rally. So there's a strategy called a covered call, and I don't have quite enough time to really get into the details of a cover call, but what you can do here is I can sell a cover call at the same price that I would place a limit order at. But the difference here is that a limit order doesn't pay you any cash. A cover call does. A cover call, in this particular case, if I sell the 180 crown call, will collect, let's say, 2 crowns. Now, what this does is when I sell a cover call, it's the same thing as my limit order. It obligates me to sell my stock at 180 crowns upon expiration. And again, just like the short put, it does require me to own at least 100 shares of the stock before I can sell that cover call. And this is a strategy that allows you to take profit as long as when the stock rallies significantly. So when the stock rallies, you're able to take profit, but more importantly, you also collect some income while doing so.
So when you sell a cover call, you have the same two possible outcomes as an equity investor, which is the stock can go above your target price or it can stay below your target price. Now, if the stock rallies above your target price, here in this particular case, if let's say my target price was 180 crowns, what happens is now I sell my stock at $180 crowns, but what I'm really doing is I'm effectively selling my stock at 182 crowns because of the 2 crown income that I receive on by selling that cover call. Now, if the stock stays below 180 crowns, what happens is I can choose to sell another cover call for more income, because if the stock stays below 180 crowns at expiration, I keep my 2 crown income and I can sell another cover call and collect more income. And this is how you can start generating an income stream on all the stocks that you hold in your portfolio. So if any of you here have stocks that you've held onto for a long time in your portfolio, or you intend on holding onto for a while in your portfolio, this is a strategy that you can start implementing today to increase the income on the stocks that you already own in your portfolio. So the end goal of all of this, the short put and the cover call, is to, number one, provide you with a discount on the purchase of your stock. In this particular case, we're getting roughly about 5 crowns in income. I'm sorry, in terms of a discount on the purchase, and then you're receiving an additional 2 crowns on the cover call. So what your total output at the end of all of this is 7 crowns more in terms of profit to purchase the stock using a short put and then selling cover calls on the stocks that you own, which is a total yield of 4.6% on this particular trade example that I just showed you. And this is a very realistic example because I pulled these prices using today's prices of options and where H&M is trading. So these are fairly realistic numbers to give you a sense for what you can expect using these types of strategies. So I'll give you a quick overview as to how to utilize the platform to find these types of opportunities and the different tools that we have here. But just to give you a quick overview of what we discussed here today, the first step in enhancing your equity positions using options is to try to acquire those shares at a discount by selling a cash secured put or selling a put option to start purchasing the stocks that you want to own. Once you own those stocks, that's when you want to start thinking about selling cover calls immediately after acquiring the shares. And I say immediately because in order to generate income on your stocks, you need to start doing it as soon as you own the stocks. And there are some nuances as to why you want to start very quickly as opposed to if the stock declines 30% or 40%, it's not a good time to start selling cover calls. So those are some of the things you'll learn a little bit more as you broaden your options education. But when it comes to selecting expiration dates and strike prices, so you, for every cover call or short put, you have to choose an expiration date and you have to choose a strike price. So the general rule of thumb, whenever you're selling options, whenever you're selling a put, whenever you're selling a cover call, is you generally want to sell shorter dated options. If you're choosing between maybe the July or August option, you should always choose a shorter dated option because it maximizes time decay, meaning it maximizes the speed at which you receive that income. Then when you're selling short puts, you generally want to sell strike prices near the stock price. So in the example, when H&M was trading at 157, I was selling a 150 short put, so about 7 crowns out of the money. When I'm selling cover calls, you generally want to sell cover calls that are further away from the current stock price. So when H&M was trading at 150 crowns, I was selling the 180 cover calls, so 30 crowns out of the money. So whenever you're selling cover calls further away, short puts closer to the current price. And generally speaking, you want to avoid selling cover calls going into an earnings event. So if you have an earnings event coming up, let's say in 3 days, that's usually a good time to avoid selling these types of options. So those are the general rules of thumb. And these are just a very quick overview of what you'll learn in the expanded courses that we have. But it gives you an understanding as to how to utilize these strategies to improve your stock investments. So with that, what I'm going to do is I'm going to jump over to Options Play. And I want to give you a demonstration of the platform and show you some of the tools that we have built to help you better understand how to navigate these types of opportunities here for your trading options. So
The tool itself, which again, you have access to completely free of charge when you sign up for Options Play at optionsplay.se. The tool itself is broken down into three sections. You have your trade ideas and watch list here on the left. You have your security analysis panel here in the middle, and then you have trading and income here on the right-hand side. And we've built these three panels to give you a very clear understanding as to how to navigate options trading. And I just want to do a quick comparison. Most of you that have traded options, you're familiar with the screen that looks like this. If you're familiar with a screen that looks like this, where you have calls on the left, puts on the right, please type one into the Q&A window, especially some of you that may find this type of screen a little difficult to navigate because you have to figure out what expiration date to choose, you have to figure out what strike prices. This sometimes is very difficult to navigate. You know, I call this this page, it's kind of like handing you a phone book and saying, here you go figure it out on your own. We created Options Play because we wanted to make the navigation of those pages a lot easier for you. So the three panels are designed to give you trade ideas and watch lists to start off your day so you know what symbols to pay attention to. The middle panel is a security analysis panel, giving you a sense for a snapshot data of technical analysis, the 1 month and 6 month trend, the technical score, a relative strength indicator to give you a sense for how strong the stock is compared to the other stocks in the market, and then a historical chart with things like the earnings date, the dividends, and upcoming dividends, and the current price action of the underlying stock. And this is really designed to give you quick an understanding as to how a stock is performing. So H&M is a fairly neutral stock, so it's not really outperforming or underperforming the market. The 1 month and 6 month trend is starting to turn higher. As you can see here on May 22nd, the trend started to turn from red to green and yellow as the trend started to turn higher. And if you compare that to a stock like Evo, Evolution Gaming, which has really taken off as a result of COVID-19. As you can see, this stock is very strong, technical score of 10, meaning it's outperforming all the other stocks in the market. And the 1 month and 6 month trend turned bullish here in April 6th before this strong rally here. Or if you look at a stock like Telia, a telecom company that has been fairly weak, and as you can see at the chart, it really has underperformed the market and the 1 month and 6 month trend is fairly weak. But this is really designed to give you a quick snapshot. So regardless of what stock you type in, you have a very quick sense for the directional view. And you can use the trading tab to quickly find bullish strategies on the underlying stock or bearish strategies on the underlying stock. Now, I don't have enough time to get into all of these, but it really gives you a sense for how to quickly find strategies that make sense. We give you both the strategy, the expiration date, and the strike price to give you a starting point so that you have a better understanding as to how to start, and then showing you actually how the strategies perform side by side. If H&M goes down to 139, if it goes up to 175, you can see how each of these strategies perform and see them side by side so you can better understand how to trade options in your portfolio. And versus the income tab here, which is what we're going to spend most of our time here today, is going to teach you a lot more in terms of how to select cover calls and cash secured puts. So in H&M at 156 crowns, what this allows me to do roughly at around 157 crowns, I can choose whether I own shares of H&M and I can sell the cover call, or I can select no because I want to purchase the stock and it will give me the short put. So this is the short put strategy that we were just talking about. So it automatically selects the expiration date, in this particular case, a June 26 expiration. It selects the strike price, a 147.5 put option here on H&M. And what it tells me is it collects 420 crowns in this particular case. So instead of requiring me to put 147,000 crowns to place this limit order to buy the stock, I only need 14,330 crowns to buy the stock, which reflects a 2.68% discount factor on the underlying stock. And this is the type of discount that you can receive from this type of strategy, is roughly 2-3% discount on your stock purchase. And then once you own the stock, you sell that cover call. In this particular case, it's telling me to sell the June 26, 175 cover call. This is collecting 120 crowns in terms of income for in the next 23 days, which is roughly 0.77% of the underlying stock price in just 23 days, which annualizes out to 12% yield on a stock
that pays currently a 3.15% dividend yield. So I'm turning my yield from this particular stock from about 3% to a total of roughly 15% by adding the cover call strategy on top of that. So you're seeing a significant increase in terms of your income or your yield for holding a stock like this, and you're able to collect or purchase the stock at roughly a 2 to 3% discount by selling a put option. And this is really how we utilize this type of tool to give you a better understanding as to how to trade options. Now, there are a few different things that I also want to quickly show you before we turn this over to Q&A. You have access to a lot of different tools, depending, especially for those of you that are a little bit more advanced. You want to maybe look at volatility and Greeks. You can see that by looking at the, we have everything from the strategy explained to you in plain English to the Greeks of the underlying stock here, all available here on the Options Play tool. And this is really designed to give you a much better understanding as to how to navigate this particular tool versus using a chain to help that many times for many users can be quite confusing. And once you have found a strategy that you're ready to trade, you can click on the trade button. And what this does is it provides you with all the information that you need in order to enter this trade into your brokerage firm, which gives you all the details of the trade, including the short code, so that you can quickly enter this option into your broker's platform. And we also have a strategy checklist for those of you that are beginners to make sure that you know what you're taking on in terms of risk, you know what your potential rewards are, all within the click of a button by clicking on the trade button for any strategy you're looking at here within Options Play. You can click on the trade button. It will give you the details on how to enter this trade as well as the strategy checklist to give you a better sense for how to utilize this. And just quickly, for those of you that are interested in selling cover calls, or maybe you already sell cover calls or cash secured puts, we have both a short put report that tells you all the stocks that are available for trading in the Nordics, what type of income you can currently receive for the type of stocks, what the strike price is, what expiration date, how much income you can receive for both cover calls and cash secured puts. We publish this report every single day so that you have access to an updated report of where you can generate the most income for whether you're selling a put option or selling a cover call. So with that, I just want to wrap this up and show you guys quickly how to access this. Again, everything that you've seen here today, the platform, today what I've given you is just a very brief demonstration of the type of education you'll receive. Most of our webinars go roughly about 45 minutes and we have about 15 minutes for Q&A, but today you got a condensed version of what you typically see, and you can access all of this free of charge by going to optionsplay.se. And the platform is available both in English and in Swedish. So for those of you that are more comfortable in Swedish, you can quickly change the language on the platform for English to Swedish, and you can see the platforms for all of the Nordic markets, which includes Stockholm, which includes Swedish derivatives, Nordic derivatives, Danish derivatives, and Norwegian derivatives. And we even have now the OMX, O20, which is the Oslo 20 index, available to you for trading. So you have all the equity indices as well as the index options available here through this platform. Everything is available to you in terms of real-time data. So you are accessing real-time data when you're using this tool here. So with that, I want to thank NASDAQ and Nordnet for having me here today. And at this point, what I'll do is I'll open this up for Q&A for any questions that you might have regarding how to utilize options to improve your equity investments. Great. Thank you, Tony. Thank you so much. Thank you so much. I know I kind of rushed through things a little quickly, but I had a lot to cover and I'm glad I was able to share everything with everyone. Yeah, and obviously there's a lot more in the tool, Options Play, that you could play around with. And I mean, that's the homework for the listeners, to just play around. It's a free tool, and it's optionsplay.se. I've used it a lot myself, just because it gives you a good visual understanding of a strategy. What's the risk? What's the reward potential? So, I mean, that's really a good job there. We've had some questions regarding the tool Options Play, if it's connected to my portfolio in any way. And I could answer that right away. No, it isn't, unfortunately. So you can't connect your Nordnet account to Options Play. Like you showed, Tony, you could easily, when you buy the Handla, or when you click the Handla knapp, you get the information there.
So you could just paste that into the search bar on Nordnet. Yeah, and that's, I mean, you show the Nordnet page for the options. I mean, that's not so much information that, that it gives you. It just, it's a list of options. So you need a tool like this to sort it through. So that's really good. We've had some other couple of questions. So very basic question, how active do I need to be to trade with options? Is it for day trading mainly, or can you trade a weekly or monthly basis? I would say that you, for options trading, for most options traders, they are trading on a weekly and monthly basis. Options as a vehicle, generally speaking, is not quite suitable for day trading. There are some very active indices, like for example, the OMX S30 that you can potentially trade intraday, but most options traders will hold options at least for a few days. So if I have a bullish view on H&M and I think it's going to move higher over the next few days, I would typically hold on to that strategy for at least a few days. Now, when we're talking about cover calls and cash secured puts, you're usually holding on to those options for weeks at a time, not day trading these strategies. Yeah. So, I mean, basically you could be quite passive, but obviously you have to keep track of the risk. Absolutely. And that was another question. I mean, since there is no free lunches in the market, aren't we taking on more risks when we're doing, say, a covered call? So both of the strategies that I just explained, you're actually taking on less risk, because when you buy H&M stock with a limit order at 150 crowns, you're risking 15,000 crowns to buy that stock to place that limit order. When you sell a put option for 5 crowns, you're only risking 14,500 crowns. So you're reducing your risk. Same thing with a cover call. When you're selling a cover call, what you're doing is you're collecting income on that cover call, which reduces the risk on the H&M stock position that you own. So both of these two strategies, these are the only two option strategies that you can trade that actually reduces risk in your portfolio and actually does not add any additional risk. Yeah. Great. So we had another Swedish question, if you could trade it on ISK account, Investeringssparkonto. And yes, you could trade options on Investeringssparkonto. That's a Swedish account. Like we said earlier, you can't connect that to options play. You get the code for the instrument and just paste it in your Nordnet page. Great. So is the tool free only for a trial period? That's also another question we have. No, the tool currently is available. And, you know, right now we have a multi-year contract with NASDAQ to be able to offer this to Nordic investors for free. So no, it's not available just on a free trial. It's available on an ongoing basis. Yeah. And so I highly recommend that you take advantage of the tool and the education. Exactly. I really want to emphasize dedication to all those webinars you have, and you had those market outlooks also here during turbulent period. I think it's really good that people can learn a lot. And when you sign up to the options play, you also get the weekly a letter with your outlook on OMX S30 and the trading ideas, the short put and the covered calls. Exactly. So you're getting a wealth of information, like I said, access to the tool, access to the education webinars, the weekly cover call and short put reports, the courses. We have an options education page where you can access all of these things that I'm just explaining, the educational courses, the webinar recordings. We have access to all the reports. This is all available to you by going to optionsplay.se. Yes. So a quick question, it might not be so quick, but covered calls, since that is a popular strategy, but what should you do when the covered call is in the money? Great. So if H&M rallies up to 180, what do you do? That's a fantastic question. So we go back to the H&M example. Let's say I sell this June 26, 175 call, and H&M rallies from 165 to, let's say, 180 by options expiration. You have two choices. You can either be comfortable with selling your stock at 175 crowns,
plus the 130 crowns in income that you receive on the cover call. And that's for those of you that are okay with selling the stock. If you don't want to sell the stock because you think H&M now can go to 200 or 210, what you do is you simply buy back the call that you've sold. You're going to pay a little bit extra than what you received in terms of income. And what you want to do is you want to now sell a higher call option. So if the stock is at 180 crowns, you might want to sell a 200 or 210 call option, and you continue to what we call roll that cover call higher to a newer, to a higher strike as the stock continues to rally. So you have two choices, and it's up to you depending on whether you think the stock is going to continue rallying or you think you're okay taking profits on your stock position. Good. And if it's, say, 3 weeks until expiration, should you go for the 3 week or should you extend that a month further? We usually say that you don't want to roll a cover call or buy back your cover call 3 weeks in advance. You usually want to do that only in the last week. So if let's say I sell this 175 cover call and next week the stock rallies up to 180, you usually don't want to roll just yet, because you always have, when the stock rallies that much, you always have the opportunity that stock may then decline back to, let's say, 170 or below your strike price. So you don't want to do this too early. You want to wait until June, a week before expiration. If the stock is still trading near the strike price or above the strike price, that's when you want to roll your cover call. Great. We could probably talk about this a lot further, but you have done a lot of amazing webinars that are available on the YouTube channel. Tony, thank you so much for joining in today. Thank you so much, everyone, for having me. Thank you to Nordnet, thank you for Nasdaq, and thank you, Arjen, for joining me this afternoon. Och med det så kliver vi över på svenska igen. Behöver man inte dribbla bort i svengelskan lika mycket. Optioner dessutom som är väldigt så där nischad. Man blandar ju ändå, ja precis. Ja. Men vi är ju inte färdiga än, vi är bara halvvägs igenom hela den här optionseftermiddagen. Så att vi är alldeles strax tillbaka. Då ska vi få träffa Nikos. Så häng kvar. Yes, välkomna tillbaka. Vi glömde ju faktiskt i början, vi var så ivriga när vi kom igång. Men vi har ju faktiskt lite utlottning. Och detta tänkte vi ju då för att ni skulle komma igång och fråga. Nu har vi haft otroligt mycket frågor redan. Men vi har ju ändå med oss alla grejerna, så vi vill gärna lotta ut dem ändå. Det tycker jag. En hoodie. Jag ska inte testa den här, för då vet jag att jag blir väldigt fluffig. Det kan du bli. Yes, men de här har vi ju ett gäng stycken som vi tänker lotta ut till er som ställer frågor i Q&A på Zoom. Så att där har ni möjlighet då att vinna lite hoodies. Och det står alltså Options Play och Nasdaq. Väldigt trevliga och sköna tröjor. Och sen varje optionshandlares vän, du behöver ha full koll på när alla slutdatum sker. Så att lite musmattor. Precis, med en trading calendar på. Väldigt efterfrågat produkt bland mäklare och andra. Så att, jag har faktiskt en sån här. Ja, du har det. Ja, kul. Så att de här har ni givetvis möjlighet att vinna. Så fortsätt ställa frågor. Jättegärna. Då kvalificerar man sig för att kunna vinna. Precis. Med det sagt så ska vi ta och kolla hur läget är med Nikos. Jo, det är fint. Du, kul att ha dig här också. Denna optionsdag, att du kan slita dig från solen och sommarvärmen. Ja. Men du handlar ju med optioner dagligen, så att för dig är ju det här flytande vatten, va? Helt flytande vatten blir det väl aldrig. Det finns ju alltid fler saker att lära sig, men ja, det är det här jag håller på med. Många timmar om dagen, har gjort i många år. Så. Och jag menar, du är ju verksam på Atlantfonder, där ni då faktiskt praktiserar många optionsstrategier. Och det är ju väldigt spännande, och vi ska ju få höra lite mer om olika case, hur du tänker kring optionshandel och hur man kan faktiskt då själv använda det. Eller hur? Ja, det stämmer. Jag tänkte faktiskt till och med avslöja lite grann två stycken strategier som vi använder oss av, varav den ena är min favorit.
Mm. Kul. Jag tror du skulle avslöja vart börsen står vid årsskiftet. Om det blir snällt kanske. Kanske. Ja, men Thomas, du är från Nasdaq. Du borde väl veta. Absolut, men jag får inte säga det. Ah, okej. Okay. Attans. Du, vi ska inte hålla längre, Nikos. Utan fire away. Scenen är din. Yes, tack så mycket. Jättebra talare innan. Jag är inte en lika van talare, utan jag jobbar egentligen. Så att, jag hoppas att det här ska gå okej. Jag har gjort en liten presentation som jag tänkte dela med mig av. Sådär, bara lite jättesnabbt om mig då. Jag har pluggat finansiell matematik på KTH. Det behöver man verkligen inte göra för att handla optioner. Efter det så har jag jobbat på lite olika platser, alltid mycket med optioner. På Atlant har jag varit nu i snart 3 år som en av 3 förvaltare där jag jobbar främst med våra optionsstrategier i fonderna. Och innan det var jag market maker på Danske Bank, så då handlar man också väldigt mycket optioner. Och min lilla presentation idag då, som jag hade tänkt gå igenom, här är min lilla agenda. Jag tänkte göra en liten snabb recap av den volatilitet som vi pratade om innan och hur den har ändrats under året, och med vad det faktiskt betyder för priset på optionen. Så jag tänkte bara prisa samma option fast med olika volatilitet, så man får se bara vad det betyder i kronor och ören för en portfölj. Därefter så kommer vi gå in, så kommer jag visa 2 strategier vi tillämpar på Atlant. Den ena är den som jag kallar köpa vingar för pengarna, som är min favoritstrategi som jag har använt väldigt mycket med stor framgång, framförallt de senaste åren. Och det andra är en grej som jag tänkte kunde vara lite nyttigt, för att hur använder man optioner i lite mer långsiktiga case? För det är kanske ganska självklart hur man ska köpa en putt eller en call om man tror på en explosiv uppsida. Men om man är lite mer långsiktig, om man har ett långsiktigt case, hur kan man använda sig av optioner då? Och sen så avslutningsvis kommer jag visa egentligen konkreta exempel på hur man skulle kunna tänka kring sin portfölj i dagens osäkra coronaläge. Där kommer jag visa optionsstrategier där tanken är att minska risken på nedsidan men behålla exponeringen på uppsidan. Så vi börjar här då. En snabb recap av volatilitet. Det här är VIX-index som Carl visade innan. Och det är då vilken nivå handlar volatiliteten på optionsmarknaden. Det här är då för S&P 500 som VIX-index är för, men det ser ganska likadant ut för. Det rör sig väldigt likadant för alla världens börser. Och då ser vi i det här exemplet som jag ville visa vad det betyder. Med olika volatilitetsmått, så man får en känsla för det. Och kan få en känsla för när folk säger att nu är volatiliteten hög eller nu är optioner dyra. Vad det faktiskt betyder i kronor och ören. Och vi ser här att innan corona så handlade volatiliteten någonstans runt 15 i snitt. Och sen kom corona och det spikade upp och var uppe över 80 volatilitet. Och sen så har det nu med den här återhämtningen som varit sjunkit ner mot 30 nivå. Så vad jag har gjort är helt enkelt att jag har prisat en option. Vi säger att vi har 1 miljon kronor. Och de vill vi försäkra mot, den här miljonen, det är en portfölj som ligger investerad på börsen, och vi vill försäkra den mot större tapp än 10%. När jag gjorde det här exemplet förra veckan så stod OMX runt 16,50, men det spelar ingen roll. Det hade varit samma sak som sportfölj hade valt. Och då ser vi att innan corona, om man hade haft 15 volatilitet, att försäkra portföljen i 1 år mot tapp större än 10%. Det kostade bara 2,1% eller 21 000 kronor. Det var det kostade när volatiliteten prisades på 15. När det var som absolut stökigast här under corona, nu tog jag inte 80 men jag tog 70 volatilitet här bara för att visa. Så volatiliteten gick upp från 15 till 70. Då kostade det 21% av portföljen att försäkra 1 miljon kronor mot tapp större än 10%. Så skillnaden här är att innan kostade det 21 000 kronor, vilket betyder att min maximala förlust var 10 plus de här 2,1%, 12,1% kunde jag förlora. Medan i det här fallet när volatiliteten var så hög, samma typ av försäkring, put-option för att försäkra det här, kostade det plötsligt 10 gånger mer.
Vilket betyder att min maximala nedsida här då blir ju 31%. Och nu då där vi står idag så har ju volatiliteten krypit ner mot 30. Och den här optionen kostar idag ungefär 7,3% av mitt kapital som jag vill försäkra. Och för 1 miljon då så betyder det 73 000 kronor. Jag ville bara visa det här för det kan vara väldigt nyttigt att bara få en känsla för att förstå det. Men när man pratar alltid om volatiliteten och nu är det hög volatilitet, nu är det låg volatilitet. Hur mycket den faktiskt slår på optionspriserna. Och varför blir det så här? Det betyder att här har jag bara visat två stycken normalfördelade kurvor. Man inte visat, det har bara dubblat volatiliteten. Och 50 då i den här, det är att ingenting har hänt, det står stilla. Och ju lägre volatilitet är, som är den blåa som har en lägre volatilitet, desto större sannolikhet att vi står kvar där vi står idag. Medan den röda som har dubbel volatilitet, då ser vi att den här ytan som är ute på vingarna, både upp och ner, ökar kraftigt. Vilket betyder att med en dubblad volatilitet så har sannolikheten för mer extrema utfall ökat markant. Mycket mer än dubbel. Och det är därför att priserna kan slås himla mycket. Nu ska jag komma in på lite granna strategier och jag vill bara ge en liten recapen och visa den här fördelningen av sannolikheter för vi ska återanvända den sen. För det är en rational till varför jag gör som jag gör i en av mina strategier. Så vi börjar med de här två strategierna. Den första då, det är min favoritstrategi. Den har varit väldigt lönsam senaste åren. Det är en lång gammal strategi där man köper exponering. Och ja, så vi hoppar in här då. Det här var den som jag visade innan. Fördelningen av sannolikhet. Och vi ser att oavsett vilken volatilitet som vi har. Så kommer alla de här modellerna säga att det mest sannolika är att vi står stilla. Alltså det mest sannolika utfallet är att vi står kvar på samma punkt i framtiden. Sen så finns det här är bara två stycken normalfördelade kurvor, det finns skew och sådär, men det här var för att förtydliga exempel. Så modellerna säger att det mest troliga är att vi står kvar på samma punkt. Och här är då OMX, de senaste 2,5 åren blir det ungefär. Då ser vi att först gick det ner väldigt mycket, sen gick det upp väldigt mycket, sen gick det ner, sen gick det upp, sen gick det ner, sen gick det upp. Okej. Så det ser ut som att det rörelser ger rörelser. Och den här strategin som jag har tagit fram, det är en mean reverting strategi som jag använder mig av. Så man bettar egentligen på att en stor rörelse åt ett håll ökar sannolikheten för en större rörelse åt andra hållet. Men de här prismodellen då, som vi såg här under corona, vi fick den största nedgångsmånaden. Någonsin i historien, det kanske fanns en till månad som hade varit lika stökig någonsin i historien. Då säger ändå modellen att när vi är ner på 1300, att det mest troliga en månad framåt i tiden är att vi står kvar på 1300. Och det är det här som vi bettar emot i den här strategin. Vi säger att nej, efter en sån här stor rörelse så är det inte troligt att vi står kvar på 1300. Vi har rört på oss. Så nu gör vi ett konkret exempel och kollar på vad som har hänt nu, senaste tiden. Så det här är OMX senaste månaden fram till, nu uppdaterade jag, så att den uppdaterade till idag, när jag gjorde det här på morgonen. Då var det uppe på 1690. Så vi ser att under maj så har OMX varit som lägst ner på 1460. Och därifrån så har vi haft en ganska tydlig trend där i lite drygt 2 veckor upp till 1690. Det är en ganska stark uppgång. Så vad gör vi då? Okej, som jag berättade innan, i den här strategin så säger vi att en stor rörelse indikerar en till stor rörelse. Och vi säger att det mest troliga är att den ska vara mean reverting, att den ska gå åt andra hållet. Jag försökte rita med någon sån här mörkröd färg. Min liksom subjektiva åsikt av vad som är det mest troliga som ska hända. Eller hur jag liksom målar om de här sannolikheterna. Och då säger så att det är en mean reverting strategi. Vi vill betta på att en stor rörelse åt ett håll ökar sannolikheten för en stor rörelse åt andra hållet. Så där har ni rationalet till att göra det här. Och sen så finns det några stycken hållpunkter som man ska hålla efter om man vill kolla på att jobba på det här sättet. Och då är det att om den här uppgången har pågått i en månad, då vill vi att de optioner vi köper,
när vi ska betta på en tillbakagång eller en rörelse åt andra hållet, löptiden på dem ska vara minst lika lång eller lite längre. Så, och i vårt fall här på OMX så såg vi att det hade gått från 14.60 till 16.90 från den 14 maj till den 3 juni, lite drygt 2 veckor. Och då ser vi att vi kan precis använda oss av junioptioner i det här fallet, fortfarande. Sen vill vi att den optionsstruktur som vi bygger fram ska ligga i det här intervallet, 14.60 till 16.90. Och gärna då att det är en struktur som ligger... alltså inte precis i botten, vi vill liksom få den strukturen, den optionsstrategi vi lägger ska ligga så högt upp som möjligt i det här intervallet. Men sen har vi också här, vi vill ha minst 500% avkastning när vi ska göra de här typen av trades. Jag ska säga att de flesta som jag gör i den här strategin så gör jag strukturer som betalar 10 gånger pengarna. Det betyder att man har fel väldigt ofta. Men har man rätt mer än 1 gång av 10 så går man plus. Och det räcker med att ha rätt 1 gång och fel de andra 9, då går man plus minus 0. Och utifrån de priser som fanns på optionsmarknaden på morgonen så såg vi att en juni put spread exempelvis 1600, 1550, vilket betyder att vi köper 1600 putten, säljer 1550 putten. Det kostar 5 kronor mellan. Och får vi rätt här då, att vi får en stor rörelse åt andra gången så kommer den betala 50. 10 gånger pengarna. Så övre strecket, det är den vi köper, 1600 putten. Under strecket, 1550 putten, det är den vi säljer. För att äga den här optionaliteten däremellan betalar vi 5 kronor. Och om OMX på lösen 18 juni står i 1550 eller lägre, då har vi gjort 10 gånger pengarna. Från 1595 börjar vi gå plus, för där ligger vår break-even nivå. Och har vi helt fel så förlorar vi bara 5 kronor. Då är de borta. Så det här är en typ av lottsedelstrategi kan man säga. Men där man anser att marknaden har betett sig på något sånt sätt innan. Att man kanske anser att den här lottsedeln eller den här extrem, den här sannolikheten är felprisad. Så det här är min absoluta favoritstrategi. Har använt väldigt mycket. Ja, man har fel fler gånger om man har rätt. Vilket annars vore det här helt otroligt om man gjorde 10 gånger pengarna oftare än om man förlorade. Men som sagt, det räcker med att ha rätt 1,5 gång så går man plus av 10. Ja, så det hoppar vi vidare till nästa strategi som jag tänkte berätta lite om. Och den handlar om hur man kan använda sig av optioner i lite långsiktiga case. Det kanske inte är den här explosiva rörelsen som man ser, men man vill ändå kanske ha med sig den här stopplossen som en köpoption kan innebära om man går lång i ett case eller inte binder upp så mycket kapital. Då brukar vi göra så här på Atlant i lite mer långsiktiga case som vi har. Att först tittar jag på ett case. Det här är ett rent fiktivt case. Jag har ingen åsikt om Ericsson. Men det blir lättare att prata och förklara om vi någonstans bara har hittat på någonting att hålla i handen. Så här säger vi att vi Ericsson tror vi kommer gynnas av 5G. Huawei's problem. De kommer få lite fler kontrakt på det. Vi ser ingen kanske så här omedelbar explosion i aktiekursen. Men vi tror att Ericsson ligger rätt positionerade här för att trenda fint över tid. Och det är det här vi vill ta en position mot. Samtidigt gillar vi den här stopplossen som en call kan innebära. Vi vill inte blöda för mycket teta. Det vi gör på Atlanto är att vi brukar köpa en långdaterad option först. Som motsvarar kanske att ha äga aktierna. Och sedan så ställer vi optioner i frontmånaden på det. Så ganska likt det som Tolen pratade om att utfärda calls på sitt innehav. Covered call-strategier. Men här så gör vi, kan man säga, covered calls på våra ägda, innehavda call. Anledningen till att vi köper en call som gärna ska vara lite in demand i den långa, det är för att få ner tetat och lite mer bang for the buck tidigare. Eftersom vi ändå är bullade, kanske tar caset nu Ericsson. Och sen så ställer vi bara på 25% av innehavet i de här casen när vi är väldigt positiva. För att det vi inte vill är att det kommer en så här riktigt positiv trigger någon gång.
och vi får en sån här riktig explosion i aktien, och att vi då har kapat för mycket av våran uppsida, eftersom vi ändå någonstans har väldigt grundbullade till caset. Så köp en call at the money eller lite in the money i en långdaterad option, och sen så ställer vi calls i frontmånaden 5-10% upp out of the money. Så jag försökte visa här då. Så köp i Paratime Ericsson då, så tänkte jag då köper vi en december 80 call. När jag gjorde det här kanske stod Ericsson i 86 kronor. Så den är lite in the money, kostade 12 kronor. Och så säljer vi då 0,25 stycken calls i frontmånaden. Nu tog jag juli för att det var så lite tid kvar i juni. Skulle vi vara super fundamentalt bullade, något case, men kanske tycker att vi vill ha en lite bättre entry point, då kan vi ställa en vagga, och vi ställer även lite nedsida för att i så fall kunna se det som en bättre chans att öka på positionen. Men i grunden så är det bara att man köper en lång call och så utfärdar man 25% av det innehavda i frontmånaden. Och de här utfärdade callsen ska då rullas då varje månad, precis som man gör en covered call-strategi. Här vill jag bara visa vad fördelarna är. I det här fallet har vi köpt 1000 stycken december 80 calls. De kostade 12, så blir 1,2 miljoner kronor. Och så utfärdar vi då, eftersom vi bara vill göra 25%, 250 calls varje månad. Och det kommer någonstans ge 200 000 in i TETA. Så vi får ner vår totala kapitalet till 1 miljon kronor för att ta exponering mot 100 000. Ericsson aktier fram till december. Kontra att då köpa 100 000 aktier och utfärda samma volym, så skulle det kosta 8,6 miljoner kronor att köpa aktierna och 2 000 man skulle kunna ställa in på TETA. Och här nere har jag bara visat för olika pris i december, om Ericsson står vid olika kurser mellan 50 och 150. Så skulle jag säga att det rödmarkerade är när optionsstrategin är sämre, och det gröna är när optionsstrategin är bättre. Och eftersom vi ändå har köpt oss optionalitet, så medföljer det att för mindre nedgång, för mindre uppgång, så hade det varit bättre att äga aktierna. Men vi ser att så fort det börjar röra på sig åt noll och håller ordentligt, då är den här optionsstrategin väldigt lönsam. Och ja, just nu så kanske jag skulle ha justerat optionspositionen så att det blev mer pengar. Men exempelvis där, om vi tar den här där nere på 100, Ericsson har gått till 150 kronor. Då har vi alltså avkastat 5 miljoner kronor på ett kapitalutlägg på 1 miljon. Så vi har 400% avkastning, 5 gånger pengarna. Medan den här andra, att köpa aktierna, har ju bundit över 8 miljoner. Och endast avkastat 70% på det. Så man kan få en enorm hävstång. Och det är så här som vi på Atlant ofta jobbar med långsiktiga case, där det kanske inte är en direkt explosiv uppsida som vi ser framför oss. Och nu då tänkte jag prata lite om corona. Väldigt mycket har ju hänt, och idag så är det kanske inte helt glasklart åt vilket håll börsen ska. Hur kan vi då använda oss av optioner för att få ner risken i våran portfölj om det skulle komma en andra våg och eskalera, men en dag kvar våran uppsida. Jag kommer visa på två strategier och jämföra dem sen med att ha en ren aktieportfölj. Här var lite sån här fundamenta som jag hade skrivit upp, men den negativa säger väl att nu har vi efter corona, där vi faktiskt har fått en stor rejäl sättning i ekonomin, kommit upp till nivåer där vi nästan är tillbaka, och det är inte många månader i historien som börsen någonsin har varit dyrare än vad de är idag. Nu börjar man öppna upp samhällena. Kanske kommer en andra våg, måste man stänga igen. Då räcker inte de här stimulanspaketerna till. Medan en positiv kanske säger att ja, det blir något förlorat kvartal här, men med sådana här stimulanspaket i ryggen, som vi alla sett tidigare, ja, när ekonomin sedan kommer tillbaka, då blir det rekordvinster 2021-2022. Så. Det superenkla, enklaste skolboksexemplet man vill ta ner risken i sin portfölj är att man köper en put-option. Vi visade redan i första bilden att volatiliteten är inte så billig som den var innan corona. Den är ganska dyr, men om vi nu vill försäkra våra aktier, så tänker vi att ja, men till september, tills dess så har vi nog fått lite mer klarhet i corona.
då vet vi kanske lite grann hur den här öppningen har gått till. Kanske löser på, se om ekonomin börjar ta fart. Vi är beredda att ta lite nedtid. Så då kollade jag på, jag gjorde faktiskt de här exemplen i fredags, så de är inte uppdaterade per onsdag. Men det är inte alls för stor skillnad. Börsen har väl rallat på en lite till. Vi ser att från 1500-nivån på OMX vill vi inte förlora pengar mer. Den optionen kostar ungefär 3% av kapitalet. Så har vi 1 miljon kronor som vi vill försäkra, så kostar det ungefär 30 000 kronor att få dem försäkrade mot TAPS under 1500. Nu är det här var det ungefär 9% ner och så betalar man 3, vilket betyder att maximal nedsida här är 12% även om börsen skulle kunna gå ner 50. Vi kan aldrig förlora mer än 12% eftersom vi har köpt oss den här försäkringen fram till september. Och går börsen över, står börsen över 1500 kommer vi gå som börsen minus 3%. Den här strategin är ju bra om det går ner jättemycket, i och med att vi förlorar mycket, mycket mindre än vad man gör i en aktieportfölj. Går det upp 20% då kommer vi gå 17, 20 minus 3, så det är okej, vi tjänar pengar fortfarande om det går upp. Om det står stilla så går vi är garanterade minus 3% om det står helt stilla. Så vid mindre rörelser så är det här sämre än att äga aktier. Det kommer gå lite sämre på uppsidan, men vi ser att vi har minskat vår risk på nedsidan väsentligt nästa år. Det här är väl den absolut mest enkla och mest klassiska sättet att minska risken på nedsidan. Här är en annan liten variant som visar hur mycket man, liksom, man kan skoja till det lite mer med optioner. Och i det här fallet så säljer vi våra aktier. Vi har 1 miljon kronor i aktier som vi säljer idag. Och så säger vi att ja, centralbankerna de pumpar på. Det här kan innebära att vi ska tillbaka till gamla toppar och sen ska vi vidare. Corona förstörde några kvartal. Löser sig det här med den här centralbankstimulansen i ryggen, när ekonomin tar fart, företagsvinster till rekord, då vill jag riktigt bang for the buck. Här vill vi ha krut om det blir bra. Och samtidigt vill vi ta ner risken på nedsidan eftersom vi har sålt våra aktier, men vi är ändå beredda att förlora lite liksom. Om det skulle komma ner här nu ordentligt så får vi ett bra läge att lägga på risk igen. Så i det här fallet då så köper vi dubbel uppsida. Så från 17.40 striken i september så har vi dubbel exponering. Och det kostar ungefär 2% per option av kapitalet, ungefär 4% då eftersom vi ska ha dubbel uppsida. Och hade man då 1 miljon aktier från början så betyder det att vi köper calls för 40 000 kronor. Och då får vi istället för 1 miljon exponering från 17.40 och uppåt så har vi 2 miljoner exponering mot börsen från 17.40 och uppåt. Och sen finansierar vi det här genom att sälja en put-option nere på 15.40. Vi vill inte ha maximal, så här säljer vi bara hälften av den exponerade från början. Så istället för 1 miljon exponering från 15.40 ska vi bara ha 500 000 exponering från 15.40 och neråt. Den här är dyrare eftersom det är nedsidesskydd, en försäkring som är lite attraktivare. Den kostar 4%, men eftersom vi bara gör hälften får vi 2% in. Så vi ser att nettot för den här strategin är 2% som vi får betala. Så det betyder 20 000 kronor ungefär. Och den här strategin blir ju halleluja om det rallar på ordentligt. Den blir inte lika bra som att ha köpt en put-option om det skulle kollapsa fullständigt, men det blir väldigt mycket bättre än att ha 100% aktier. Och den blir lite sämre om det står stilla här, eftersom vi får betala 2% för det. Så händer ingenting så kommer vi förlora våra 2%. Men vi kan ju aldrig förlora mer än 2% i den här strategin. Vilket är... vi kan förlora mer. Vi förlorar 2% om det står stilla, men vi kan förlora väldigt mycket mer om det kollapsar såklart, eftersom vi har sålt putten. Här visar jag de här aktier. Så visar jag bara aktier till lösen i september för fall och dagen. Extra kapitalutlägg. Om jag har bara mina aktier så är det ju noll. Om vi gör den här andra köper putten så kostar den oss 30 000. Och den här andra strategin, då säljer vi våra aktier. Så det är egentligen bara 20 000 kronor som vi betalar för att gå in i den här strategin just nu. Som har lite säkerhet förmodligen. Och så ser vi då att hur de här tre olika strategierna kommer slå vid olika utfall. Och vi märker att om det går ner mycket, jättemycket, då är ju att ha kvar aktien och köpa putten bäst.
Men skulle nedgången bli relativt stor ändå, kanske 20-25%, så ser vi att även den här aggressivare varianten som vi kikade på innan med dubbel uppsida, det går ungefär snarlikt som att försöka med putten. Går det ner 20% så förlorar vi bara 95 000 kronor i den. Men, och här ser vi då att går det upp ordentligt, skulle det gå upp 20%, då springer den ju förbi även det här att bara ha aktier. Så att den har ju en kicker som verkligen vrider till om det skulle bli topbull i marknaden. Ja, så båda de här strategierna, står det stilla är det sämre, men vi har tagit ner risken väsentligt på nedsidan i båda. Putten, mycket mer risk borta på nedsidan. Den andra strategin, mindre risk än att äga aktier, har tagit ner den, men har ännu mer kräm på uppsidan. Så, ja, två exempel i alla fall som man kan kolla på hur man kan bolla med optioner för att ändra sin riskprofil. Och här så tar vi ner risken, men vi är kvar om det går uppåt. Och avslutningsvis då, så vill jag bara, jag tycker optioner är ett fantastiskt verktyg. Använder det hela tiden, skulle inte kunna jobba utan dem. Och ja, jag tycker det bästa, det är jättebra alla som lyssnar, och det är bra att Nasdaq och Nordnet gör det här. För att oavsett om man handlar liksom som hobby, eller om man är daytrader, eller om man, alltså, i alla nivåer så kommer det alltid finnas ett utrymme för optionshandel. Och ja, det blir alltid nästan optioner som är svaret på alla såna här konstiga frågor. Negativt inställd till aktiemarknaden, men vill hålla upp sidan om jag har fel, det blir optioner. Marknaden är supertråkig, med att tjäna pengar ändå, optioner. Så det finns så extremt många användningsområden, så det är jättebra att man lägger tid på att lära sig det här. Det kommer verkligen hjälpa till i ens portfölj. Ja, och med det är jag klar. Snyggt. Tack så mycket, Nikos. Fantastiska slanguttryck också. När man är lite mer bullade och tror på uppgång. Vi fick faktiskt in en fråga som var om du handlar med singlar. Och då tror jag att det är en flört på just att om man handlar med singelpositioner. Alltså tar väl bara någon av de grundpositionerna. Och vi kan väl ta den frågan straight away då. Liksom, hur ofta handlar, skulle du säga, du med bara singelpositioner? Eller bygger du upp optionsstrategier så att säga? Nej, men det är väldigt blandat. Alltså singlar, menar vi då att, att jag bara köper en call? Ja, jag antar det. Eller bara köper en putt för att skydda dig så att säga. Ja, jag kanske börjar så. Men sen så slutar det alltid med att det blivit någonting annat. Man kanske köper en call för att man är positivt inställd till någonting. Och sen så får man initialt rätt. Och då kanske man börjar utfärda någonting på den innehavda callen. Så att försöker börja låsa in lite vinster. Så att det är väl ett jättebra svar. För det är ju en bra påminnelse om att grundpositionerna, de har ju ganska attraktiva risk-reward-förhållanden. Om man bara tänker, du köper en call, du har potentiell oändlig uppsida. Men ja, i realiteten är det sällan någonting stiger oändligt mycket. Så därför kan man ju då utfärda lite högre upp bara för att få ner inköpspriset. Ja. Men i praktiken blir det ju ofta att man bygger upp en position. Och sen, en annan fråga vi fick på Ericsson-caset. Är det en så kallad poor man's covered call? Och det är väl en engelsk variant eller beteckning på det? Ja, men det skulle väl vara. Absolut. Ja. Det stämmer bra. Man lägger ut mycket mindre pengar. Den har covered call-egenskaperna. Skillnaden här är väl, alltså, i en covered call i grunden så brukar man ju oftast, alltså det som vi inte gör är att vi ställer inte på hela positionen, utan vi drar ner den till 25% av det innehavda också i hur vi jobbar. Och det är för att det sista jag vill ska hända är att jag får helt rätt och en aktie går superbra och så har jag kapat uppsidan för mycket. Och på den strategin, är det ska vi se vad det var. Är det högriskaktier eller lågriskaktier att föredra? Eller hur stor procentuell uppgång bör man sikta på per option? Alltså, jag skulle ju inte
jag skulle ju inte ta ett aktie-case om jag inte har en via optioner, om jag inte har en liksom tanke om att uppsidan här är någonstans 25-50%. Det är lite hur jag jobbar. Då är det inte, då är det kanske inte aktuellt för mig att göra de här sakerna. Sen så vi tar ju bara väldigt mycket mer specifika positioner där vi mer ser en explosiv, vi letar kanske någonting, några få enstaka case som vi verkligen tror på, och då är det saker som vi hoppas ska kunna gå en hel del. Men ja, alltså man ska nog inte, ja, men jag vet inte, man skulle nog inte köpa en aktie heller om man trodde att den skulle gå upp 5%. Man har någon tanke om att den ska gå lite mer. Exakt. Så den, det är ju ett bra svar. Att du ska ju knappast köpa den strategin om du bara tror på medioker utveckling. Då är ju att utfärda, typ köpa vingar för pengarna eller liknande, en bättre strategi. Ja, köpa vingar för pengarna är inte att utfärda, det är att man köper. Okej, jag menar utfärda en liksom, såld vagga eller någonting sånt. Ja, exakt. Nej, men så, men däremot så är det krävs inte att det är så här superhög risk, utan säg att man har en som ni såg, man såg ju ganska tydligt där, Ericsson stod ju 86 kronor när jag gjorde det här exemplet, och redan från 100 så har ju optionsvarianten varit mycket mer lönsam än att äga aktien i procentuell avkastning, så det krävs ju inte att aktien ska dubblas, utan det är hyfsat tidigt som det ändå kan vara ett bra sätt att göra det här på. En annan fråga vi fått in är, finns det ett annat sätt att mäta vollan än SP500-vixen? Alltså någonting mer för svenska marknaden? Jag har ju olika sidor. Jag antar att den visas i Options Play. Så det är väl ett jättebra verktyg, tror jag, för att kolla på vad volatiliteten är. Ja, ja men verkligen. Alltså volatilitet, det är ju ett långt ämne i sig, men alla kontrakt har ju sin egna volatilitet. Sen är de ju relativt liknande. Men det är ju lite det Kalle var inne på i början med att skewed och så vidare. Att längre ut så är det en liten annan volatilitet. Så du kan ju se på, ofta mäter man ju då VIX:en at the money optioner 30 dagar bort. Så att man kan ju då bara kolla, säg OMXS30 optionerna at the money ungefär den här månaden och nästa månads lösen. Vad är den implicita volatiliteten just nu? Mm. Och så får man ju dra en slutsats då. Ofta kommer den ju vara ganska lik SP500-vixen. Absolut. Jag antar att du använder vixen rätt mycket som guidning, så att säga. Ja, absolut. Och sen finns det en Europa-variant som heter V2X. Man kan kolla på också som guidning. Men jag tycker att det är viktigt att göra den här lilla övningen som jag visade där på precis i början. När man bara... Man egentligen kan kolla vad är priset på en option och så räknar man baklänges hur många procent av mitt kapital kostar det här nu. Om man exempelvis funderar på att köpa en put-option. Att man tar det baklänges och säger okej, om jag köper den här 1500 putten, vad betyder det i procent av det kapital som jag vill försäkra? För man får en känsla för det i faktiska kronor och ören. Det är kanske viktigare än vilken volatilitet det är. I alla fall för mig också. Intressant. Ja, verkligen. Och vi har fått jättemånga frågor. Jag tror kanske inte kommer hinna med exakt alla här. Men en annan då. Vilken delta, en standardavvikelse, har du på såld vagga som alternativ vill du ha i Erik då? Med Ericsson så som jag sa, då köper jag den långa kolen som jag köper. Den är ju lite, det är lite delta kanske runt 0,65, jag vill ha den lite in the money. Den utfärdade som jag sa där 5-10% uppsida i frontmånaden på kolen. Putten då, om jag skulle göra en vagga, då skulle jag säga att jag kollar inte så mycket på deltat där, utan jag utfärdar putten på en nivå i så fall där jag är, som jag hoppas att aktien ska komma ner till, för att jag vill köpa mer där. Så det är egentligen bara i de lägena som jag utfärdar puttarna där, och det är när jag vill få en möjlighet att kanske köpa dubbelt så många calls och verkligen gå på i det här caset som jag tror på. Och då utfärdar jag dem runt den nivån som jag hoppas att den ska komma till, så att jag ska få en chans att köpa in mig billigt. Så jag kollar snarare på nivån än på delta när jag utfärdar nedsidan. Snyggt. Tack Nikos. Vi har fått jättemycket frågor. Vi har fått en hel del frågor om greker, så att säga. Delta är ju en sån grek.
Vi kommer ju faktiskt med nästa gäst att prata lite mer greker. Så att ni som har ställt de här frågorna, jag tror att ni kommer att få lite mer kött på benen här alldeles strax. Men innan dess, Nikos, stort tack för det här. Vi tänkte ju mot avslutningen sen att vi har tillbaka dig och så kör vi lite mer frågor. Men däremellan så ska vi ju kasta in Sikar. Men Nikos, tack så mycket. Tack så mycket. Tackar. Och till er tittare, häng kvar. För nästa pass, då bjuder vi in Sikar. Så vi är strax tillbaka. Yes, vi är tillbaka. Kul att ni hänger med denna fartfyllda dag i optionernas namn. Det var ganska matnyttigt med Nikos. Verkligen. Väldigt intressanta strategier givetvis. Och kul att man kan få sig en idé av hur han applicerar dem och så får man bolla lite och testa själv. Jag tror att vi kommer att få se lite ytterligare optionsnörderi i detta snack med Sikar. Hur är läget, Sikar? Jo, det är bra. Det är bara att jag känner att folk sitter och väntar på sina priser nu. Kommer att störa mig i halvtimmes prat här. Ja, det kommer att ställas mycket frågor nu så att man får den där hoodien. Precis. Bara dra igång kanske. Ja, men det gör vi. Sikar, fire away. Ja, då ska jag dela lite här. En fil så blir det lite enklare att prata. Ska vi se här. Så här ser det ut. Vi ska prata om att förstå dynamiken på optionsmarknaden. Och enligt Thomas Bernholm så ska det vara avancerad optionshandel vi ska prata om, men förenklat och under 30 minuter. Så jag hoppas att jag kommer att lyckas med det här. Det är 7 olika punkter som jag tänkte ta upp här. Så ni vet när vi närmar oss nummer 7 att det börjar bli dags för prisutdelningen då. Jag ska prata om de första 1-3 punkter väldigt, väldigt snabbt. Och punkt 6 och 7 kanske tar lite längre tid. Då börjar vi lite med min derivatbakgrund då. Jag kom i kontakt med derivat först under universitetet. Och där blev det som en kalldusch. Jag hade en väldigt duktig lärare, men han kunde så otroligt avancerad finansiell statistik. Jag tror det är samma som Thomas hade också. Så utan att säga namn, då var det ganska tuff kurs. Och då var det typ 87% som körde på den kursen. Och då var jag bland de få lyckligt lottade som fick komplettera och klara mig undan från en omtenta. Men det blev ändå att mitt första jobb blev med derivat trots den här kalla duschen, och det var på UBS runt år 2000. Och jag blev väldigt intresserad av trading där, först på grund av att vi satt på, jag jobbade inte som trader då, utan jag satt med tradingen och jobbade med riskkontroll, och där fick jag gå kurser i London och i Zürich. Och skillnaden mellan de här kurserna och universitetet var att de var så här praktiska. Liksom, att lärarna som jag tror att Carl nämnde här, Trocolo, Joe Trocolo heter han. Men i alla fall, det var liksom mer att du handlar om, att de pratar ofta om att du har handlat en option, vad händer nästa dag och så vidare. Och det tyckte jag var mycket intressantare än det vi läste på universitetet om hur Black & Scholes tänkte och hur de som modifierade deras formen tänkte och sådär. Så jag tyckte det var väldigt intressant. Jag tänkte att det här vill jag jobba med. Men det dröjde ett tag till 2007 då. Så började jag på Nordea. Och när jag började där så kändes allt väldigt, väldigt bra redan från början. Och då bestämde jag mig för att jag vill alltid handla med optioner. Och det känns fortfarande så. Nu har jag börjat med ett eget företag som heter Dynamic Gamma. Och det är på grund av att man har känt att man var liten i en
lite man i en stor organisation då. Och så jag hade massa synpunkter på optionshandeln i Sverige. Och jag hoppas att man ska hitta, jag ska vända mig främst för institutioner då. Och jag hoppas att de som behöver hjälp med lite derivatexpertis ska vända sig och få hjälp med sina positioner och sin handel då. Och då går vi över här till nästa kapitel där som jag har och frågan vad som utmärker optioner. Jag kommer såklart fokusera på det tredje citatet här, men jag tog upp två stycken här som är ja, som jag har hört som jag tycker var intressanta. Den första hörde jag på universitetet. Jag kommer inte ihåg vem som sa det och inte heller vilket år. Men ungefär 98. Och då sa man att det var som att köra en sportbil. Du kan krascha om du är oförsiktig. Eller så kan du göra varje åk till en ren njutning. Så att det tycker jag det stämmer. Jag vet inte vad, om det är många som blir skrämda av att köra sportbil eller om de skulle ändå välja en Ferrari framför en Skoda. Men jag skulle välja Ferrari alla dagar i veckan. Och sen är ju så här att den allmänna uppfattningen om optionerna, de har flerdimensionell risk, vilket stämmer ganska bra. Så det är inga konstigheter vi hörde från förra talarna också. Men jag tycker att det som fascinerar mig mest med optioner är att de är flexibla verktyg för framförallt riskkontroll. Det är många som glömmer det. Det är egentligen att du kan ta ner risken och du kan reglera risken precis som du vill. Och sen är de utmärkta instrument för spreadhandel. Jag vet inte om det är rätt ord på svenska så är det relativitetshandel. Men det är, alltså du jämför två ben eller två saker med varandra, köper den ena och säljer den andra. Det är det som syftar, som jag menar med det. Så då kan man fråga sig, vad är det viktigaste att tänka på när man vill handla dynamiskt? Och handla dynamiskt, då menar jag oftast att man inte ska köra den här fire and forget. En optionsstrategi som man tror att ja, vi slänger en slant, utan man ska bevaka hela tiden, varje dag och justera. Och man har faktiskt fantastisk möjlighet att justera risken i Sverige via Nasdaq. För ganska små belopp så kan man justera relativt stora positioner. Så det tycker jag är väldigt bra. Så det som allt annat, det gäller att köpa billigt och sälja dyrt. Inga konstigheter. Det är precis som en aktiehandlare, grönsakshandlare på torget. Fördelen att du har mycket bredare produktsortiment när du handlar med optioner. Och sen tycker jag att det är väldigt viktigt här som både Tony och Nikos har pratat om, att det är de här verktygen som visar dig din dagliga risk. Jag tycker att man ska ha åtminstone en räknare för optioner så man kan se de här riskparametrarna som man har, så man kan bevaka dem. Och helst ska man ha dem om man inte har så här väldigt professionella system som man sitter liksom hos en arbetsgivare utan sitter privat. Då ska man ha åtminstone ett bra Excel-sheet då för att se den här risken. Och så är det precis som aktiehandlare eller grönsakshandlare, ska man förstå den produkten. Bland annat riskparametrarna som vi ska ta i nästa kapitel. Och sen säsongsvariationer. Och med säsongsvariationer menar jag att det är oftast när man har handlat en aktie ett bra tag så kan man ha koll på den implicita volatiliteten, hur den rör sig under en säsong inför rapporten, efter rapporten, samt hur den rör sig vid olika aktiekurser också. Så tittar man på 10 aktier så får man väldigt, väldigt bra koll hur de här rör sig, och då kan man identifiera mer när någonting ligger fel. Så att du måste kunna din produkt, självklart de här riskparametrarna, men utöver det så specifikt aktiernas volatilitet då, hur de beter sig i marknaden. Och sen tänkte vi gå över här och ta upp de här riskparametrarna på ett enkelt sätt, alla Thomas Bernholm då. Vi ska inte ta de universitetsbegreppen som man har lärt sig, för det är väldigt svårt. Men jag tänkte ta dem som de heter, jag tänkte inte döpa dem till typ Bettan, Stina, Monica och Annika, utan vi kör som de, vad de heter helt enkelt. Och då är det Delta, Gamma, Theta och Vega. Och då om vi börjar med
deltat då kan man enkelt säga att det är den risk av optioner som går att replikera med aktier. Den gör att köp och sälj option ger nästan samma risk för en, speciellt för en volatilitetshandlare då, beroende på hur de kombineras med aktierna. Den lilla skillnaden mellan köp och sälj optioner, den händer inte så ofta, men det är vid utdelningar. Då är det ju så att när du har sålt en put så blir du lång en aktie och du har sålt utdelning. Men om du är lång en call så blir du lång en aktie och du har köpt utdelning då. Så att det är två olika sätt. Sen nästa riskparameter. Först måste jag säga att det finns fler än de här fyra. Det kanske jag inte har nämna. Men jag tar upp de här fyra som är mest signifikanta då för den dagliga handeln. Sen tar man här gamma och theta. De brukar alltid hänga ihop. Det är som en mynt som har en baksida och en framsida. Och gamma kan man förklara som den riskparameter som gör att du alltid ligger rätt. Så den gör att ditt innehav växer när aktiekursen går upp och minskar när aktiekursen går ner. Så du har fler aktier att sälja när aktien är dyr och färre aktier att förlora på när aktien är billig. Och då kan man tycka att det här låter fantastiskt då. Då ska alla vara långgamma. Men det är tyvärr inte så enkelt som det låter. Utan gammalt brukar alltid hänga ihop med theta då, som är i princip en fast avgift du betalar. Eller en fast intäkt ifall du har sålt optioner. Men problemet med den här avgiften är att om aktien inte rör sig, eller inte rör sig tillräckligt ska man säga, då måste du betala den här avgiften, så det slutar med att du har förlorat pengar. Och sen om aktien går upp och sen går den ner utan att du hinner sälja någonting, då måste du betala avgiften ändå. Så att, då blir det en förlustaffär. Så att för att tjäna pengar om det är långa optioner måste du täcka din theta kostnad. Så enkelt är det. Och är du kort optioner så bör inte rörelsen i aktien vara så stor att du förlorar din intäkt. Och sen har vi det fjärde riskparametern här, och det är vegat. Man kan grovt förenkla det, för det är inte den beskrivningen som finns i böckerna. Men man kan säga det är som ett långsiktigt gamma då. Att vega ger i princip samma effekt som gamma, men den är segare, så den gör att din position blir mindre lång än gamma. Så när aktiekursen går upp så växer din position om du är väldigt vegatung så att säga, men den växer inte lika mycket som om du har mer gamma än vega så att säga. Och sen den kostar mycket mindre per dag. Då låter det jättebra, för du betalar inte lika mycket theta för att få det här har vägat. Men nackdelen här är att den är extremt känslig för implicita volatiliteten. Och implicita volatiliteten är som sagt det som ligger i grunden för optionspriset. Så att om någonting förändras, någonting stort som till exempel den här senaste kraschen som vi pratade om någonting sånt händer och volatiliteten skiftar, så är du exponerad mot jättestor risk om du har en stor gamma position. Så då tänkte jag först, innan vi går över till en fallstudie här, ta upp lite hur det ser ut på marknaden och varför de här casen uppstår. Så det finns lite vägar här hur man hamnar hos Nasdaq i slutändan och betalar commission. Men det börjar alltid hos privatpersoner och så tar det olika vägar. Ibland tar det en väg via en stor bank till bankens flowdesk och sen handlar man på börsen. Ibland kan det vara via olika strukturerade produkter som privatpersonen köper. Det kan vara warrants, certifikat eller någonting annat med coola namn. Och sen går man till stor bank och sen vidare till Nasdaq. Eller så går man och köper en fond helt enkelt som privatperson, och då går fonden till storbanken och sen går storbanken och handlar den på börsen. Sen som privatperson ibland handlar man via interbank, och då är det ofta man möter någon börsmedlem, och de här börsmedlemmarna förutom storbanken så kan de också vara så kallade market maker. Så om vi börjar först med storbanken, det oftast består av flowdesk eller flödesdesk
som den som jag har jobbat på under 12 år. Sen har man strukturerade produkter. Och det är viktigt här att tänka på de här orden som jag har strukit under här. Att de här deskarna handlar oftast internationellt. Och de, både flödesdeskar och strukturerade böcker handlar också bara volatilitet. De handlar inte riktning. Så det här betyder till exempel att om en bank tror att 1 miljon svenskar tror på en aktie, då vill de inte sälja den aktien och gå emot liksom folkets vilja, om man säger så. Utan vad de vill göra är att de vill, du ska ha den här exponeringen, men de vill tjäna pengar på dig. Så de vill köpa den så billigt som möjligt och sälja den vidare till dig. Och det är därför de bryr sig egentligen inte om riktningen, utan de bryr sig bara om volatiliteten. Det är därför de har de här professionella deskarna då. Och samma sak gäller market maker. Ibland när du går in på din internetbank eller om du själv ber din mäklare att skjuta ordern i marknaden, så kan det handlas av en liten market maker firma som kan vara holländsk, schweizisk eller irländsk till exempel. Jag menar ingen specifik. Och då är de också handlar mest volatilitet. De bryr sig inte om en riktning. Ibland säljer du putt till dem, så kan de hedga sig genom att de köper en call, kanske i Holland eller var som helst. Och sen har du institutioner, förvaltare. De går oftast via en bank. Alla är inte lika professionella som Nikos här, så många av dem faktiskt handlar inte så mycket med optioner. Men de som gör det handlar internationellt och handlar mest riktning. De är inte så sofistikerade, många av dem tyvärr, i Sverige, att man handlar också väldigt mycket volatilitet. Och sen har du privatpersoner. De handlar också internationellt och handlar mest riktning. Så det här, det man kan konstatera här, i och med att handeln pågår internationellt och den är delad i två delar egentligen, i volatilitetshandel och i riktningshandel. Så det gör att det uppstår massvis med lägen under sådana här förhållanden. För till exempel, om en schweizisk bank vill ge en strukturerad produkt som säljer för flera miljarder, och den här produkten måste de hedga genom att köpa volatilitet, och då kanske de inte hittar i sin lokala marknad att köpa den här volatiliteten, då måste de gå över gränsen och köpa den. Och det påverkar alla andra marknaden lite successivt. Så det här gör att ibland kan du se, när du kan din produkt väldigt bra, så kan du se priser som ser väldigt konstiga ut under en lång tid. Och då kan du agera på dem och tjäna pengar. Så det är det som den här internationella handeln, och att man har riktning och ej riktning trading. Som exempelvis de här institutionerna som inte handlar derivat, om de går in väldigt tungt i en aktie, du ser själv att det kan påverka aktiekursen, liksom du märker att det är någon som köper och en viss aktie går upp med 3-4% på en dag utan nyhet. Det är oftast liksom för att det är en stor handlare att handla. Och det är precis på samma sätt på optionsmarknaden, att det är sånt som händer. Så att det är därför vi har massa olika lägen här. Vi ska kolla på ett av de här där vi... Jag pratar om Thomas här så många gånger, men det här är ju faktiskt ett sånt där coronaläget som vi har tagit upp på den här LinkedIn-sidan där man skriver, där adressen står där. Det är bara Thomas och 40 till som följer den sidan, så de kunde följa den här live då. Och då var läget som följer då. Man kunde läsa allt det här genom att kolla på optionspriserna. Så först var det så här, som alla kunde se, att börserna föll med 30%, nästan en tredjedel, vilket betyder att företagen tappade inte bara kvartalsvinst eller årsvinster, utan man trodde helt enkelt att det kommer att vara konkurser. Och ja, som att det är nästan som domedagen då, väldigt stort fall. Då kan man undra, är detta rimligt? Kan man fråga sig. Eller vill man vara lång där? Samtidigt som marknaden föll ner med 30% och de verkade inte tro på
på liksom företagens överlevnad, om man säger så. För det är det det indikerar när man tappar en tredjedel av marknadsvärdet. Så fortsatte optionsmarknaden anta att utdelningar kommer förbli oförändrade och till och med växer från förra året. Och det här stod under en lång tid. Det är en tredje grej som hände under den här coronakrisen var att den implicita volatiliteten steg till en rekordhög nivå. Och vad som händer oftast när marknaden går ner är att volatiliteten börjar ticka upp lite grann. Så första, alltså de volatiliteter som går snabbt upp, de implicita volatiliteter som går snabbt upp, det är oftast de korta. Men de långa, det är en process, liksom, de stiger, tickar upp. Men här, eftersom den här nedgången pågick i ett par veckor, om jag minns rätt, så den peakade någonstans runt mars. Och då var det så pass högt att marknaden verkade tro på att börsen kommer att röra sig med typ 2,5-3% per dag. Det kunde man läsa i auktionspriserna då. Man kunde se att marknaden trodde på att börsen kommer att röra sig med 2,5-3% per dag under 9 månader. Vilket man kan tycka också att det är lite orimligt. Så då tänker man så här att ja, börsen har gått ner i snitt med en tredjedel, vissa bolag med ännu mer. Och sen marknaden tror på en utdelning och sen volatiliteterna är höga. Och då går man emot den här. Och det är det bästa sättet att göra det genom att sälja puts. För som sagt, genom att du säljer puts så är du lång aktier i princip. Fast när du är lång via puts så är du faktiskt kort utdelning också. Eller du har i princip sålt den kända utdelningen, om man säger så. Så vi spekulerar i att de kommer kanske att ta bort de här utdelningarna. Så det är en fördel mot en call då. Och sen för att få så mycket vega som möjligt så säljer du någonting som ligger runt 50 delta. Som ligger så långt som möjligt på kurvan. Och det fina med optioner det är ju som sagt att du kan betta på de här tre scenarier, men du behöver inte ha rätt i samtliga tre. Det räcker med att du har rätt i en av dem för att du ska täcka dina kostnader. Det är till exempel att börsen återhämtar sig så lär du tjäna pengar eftersom du har sålt massa puts. Även om företagen delar ut samma pengar som det var redan bestämt, så det påverkar ingenting. Du kommer att tjäna pengar. Men om alla tre punkter går rätt, då har du en avkastning som aktierna inte kan ge dig. Och det kan du få också genom att du har sålt optioner. Det är tvärt emot vad man har läst i böckerna om att det är bara långa optioner som går bra. Ja, man kan se här att det här är ett portfölj med korta optioner som gick emot de här då, tre antagandena på marknaden. Och den började någonstans i mitten på mars då. Och så när börsen nu fram till igår har återhämtat cirka 25%, då har en sån portfölj har gett 10 gånger mer då. Så att det är väl bra. Så nu är det ju så här lite praktiska tips vad man behöver göra då för att kunna identifiera såna här case. Och det är ju simulera, simulera, simulera. Det är lite, Nikos verkar vara duktig på det. Så han gjorde ganska mycket. Det är någonting som alla traders gör. Du måste alltid kolla risken och förvänta dig olika utfall. Och sen, du ska vara aktiv såklart. Genom att du kollar de här så kan du se saker. Du kan se att priser avviker från logiken ibland. Så det är väldigt viktigt att vara aktiv. För att alla derivattrader som jobbar på företagen, de behärskar riskparametrarna. Men de är inte lika aktiva eller handlingskraftiga. Så var aktiv. Sen är det också så här, det här med långsiktig. Jag tycker att man ska vara långsiktig. Men och jag gillar det där uttrycket med att man ska sitta still i båten när det går dåligt. Men jag har skrivit här att man ska inte sitta still i en segelbåt. Liksom. Så då är man inte likgiltig. För då syftar jag oftast på de här som inte gör någonting. Och sen när marknaden går upp så säger jag, ja, nu har marknaden gått upp. Och då har jag tjänat pengar.
det är ju egentligen, du har tjänat pengar bara för att marknaden går upp. Liksom. Du har inte gjort någonting aktivt, du har inte varit långsiktig, utan det är marknaden som bestämt att den ska gå upp. Och du har bara hakat på. Så att det är viktigt att vara aktiv så att säga, och långsiktig. Långsiktigheten har hjälpt mig många gånger under karriären också, för att ibland har jag någon position som har gått dåligt och så har jag trott på företaget. Då brukar jag reducera den här positionen och behålla den, för att jag vet att den här aktien är bra, utan den är bara översåld nu. Så det är inget fel på att vara långsiktig. Men man ska vara aktiv och inte bara sitta still så att säga och vänta på medvinden. Och sen också ett praktiskt tips här när man handlar med optioner. Det många gör det misstaget, om man ser stora spreadar så handlar man inte. Och då är det så här, det är värt att tänka att skillnaden mellan din implicita volatiliteten, det vill säga variabel som ligger till grund för ett optionspris, och den realiserade volatiliteten, det faktiska värdet av optionen, är ofta större än spreadarna du ser på skärmen. Så oftast har du någonting som handlas till exempel för 45 vol, men utfallet kan bli antingen 90 vol eller 5. Om man säger så. Det är inte liksom att det blir en halv som det är på skärmen. Så det här är en stor fördel när man är kund. Om vi går tillbaka till det här corona-exemplet, så var spreadarna rekordstora i december i de här som jag tyckte att man skulle sälja. Men då var spreadarna, säg 10 kronor då. På andra sidan var optionspriserna 3 gånger högre än normalt. Så det var ungefär 2% högre än vad de kostar normalt. Så det är ingen fara om du liksom om du säljer 5 kronor lägre. Det kommer du ta in. Liksom. Sen är det så här att det är också ett misstag som jag har sett under min professionella tid här. Att man ska tänka på att optionaliteten på en option, det är vad du egentligen säljer, den brukar pika runt 50 delta. Då säljer du mycket optionalitet. Och sen den avtar längre och högre. Om den avtar lite grann så är det ingen fara, du handlar fortfarande optioner. Men om den avtar alldeles för mycket, så till exempel om du har 10 delta som du handlar med, så handlar du i princip med lotter. Så du ska tänka på det här, att har du någonting 10 delta, då handlar du med lotter. Sen är frågan om du vill köpa lotterna eller om du vill sälja dem. Och vilket pris har lotterna, det får man se. Men det är oftast det är så man ska tänka. Och sen när det går åt andra hållet då, och det blir 90% delta på optionen, ja, då handlar du i princip med aktier egentligen. Så det finns ingen optionalitet kvar i den här optionen. Och då är frågan så här, är det värt att betala så mycket courtage? För att jag antar att man tar någon halv procent på optionerna medan man tar några bips bara på aktier. Så då blir det väldigt, väldigt dyrt att handla de här optionerna. Så det är värt att tänka på. Och sen en annan grej som jag gillar väldigt mycket, det är att optionen ger dig möjligheter att satsa på fler scenarion samtidigt och fördela utfallet på dem. Så genom att du simulerar, du behöver inte ha en mega stor vinst. Jag gillar att dela upp den här vinsten i mycket mindre, så du får den här möjligheten också via optioner och när du simulerar. Så om du har möjlighet för det och fördela en stor vinst på små, så du tjänar hela tiden små vinster istället för en gång per år tjänar en stor vinst, så är det mycket bättre. Sen de andra vet jag inte om de är tips, men de är mer så här generella egenskaper. Det är att man ska vara lite prestigelös. Jag tycker det är okej att skryta, för det är så mycket adrenalin som pumpar i kroppen när man handlar optioner. Och det är okej liksom att höja armarna i luften när man har rätt. Det är inget fel med det. Men det som har slagit mig faktiskt genom att jobba med så många derivattrader, att samtliga är ganska prestigelösa. Så de har inga problem att prata om sina dåliga affärer. Och jag vet inte om det beror på insyn, att vi kunde se varandras position om vi var kollegor till exempel. Eller om till exempel konkurrenterna kunde man se vad som lappas i marknaden så här och veta. Så folk var ganska öppna med att säga att den här var en bra position. Liksom. Och sen en annan grej som jag tror också spelar in är att folk är vana vid att man får olika utfall. Så ibland tjänar du pengar och ibland gör du inte det på optionerna. Sen ska man vara såklart stressdålig. Man ska inte handla i panik.
Så när du tar en position ska du vara beredd på fler utfall. Och du ska vara klar i huvudet för dina kommande drag. Du ska inte stressa för mycket. Och sen om du är en sån här price runner eller prisjaktperson som kollar och söker, vill köpa en dator eller en router. Så då kommer du ha väldigt kul att handla på det sättet på optioner. För när du köper en dator eller en router så kan du spara några hundra lappar. Men med optioner kan du både köpa och sälja. Och så gör du det hela tiden. Så detta var faktiskt allt. Jag hoppas att vi har hunnit med mycket. Snyggt, Sikar. Tack så mycket. Tack. Väldigt matnyttigt. Framförallt de här praktiska tipsen. Det var, under hela dagen har det varit ganska mycket frågor, eller några frågor till och från, dels kring spreaden, men också courtaget. Och det är så här, liksom, till Nordnet eller den mäklare man använder, ja, men då betalar man ett courtage och sen så finns det en clearingavgift. Mm. Så att ur ett, liksom, vad det kostar kan optioner vara betydligt mycket dyrare än aktier. Men man får ju då fundera när optionerna passar. Exakt. Har du tillräckligt hög delta, ja, men då kanske det är bättre att bara köpa aktien. Eller OMX-terminen om det är indexet man är ute efter. Precis. Och samma där med spreaden, att du har ju förmodligen en större skillnad i implicit volatilitet och den realistiska. Eller, ja, den är, ja, precis. Ja. Jättebra. En fråga som vi har. Brukar du leta efter extremfall med optioner, alltså långt out of the money? Eller jobbar du mest nära strike? Det beror på. Alltså det krävs en annan föreläsning för det här. Men det är också så här, man skulle vilja rita lite grafer och så och visa hur de här fungerar. Men det beror på vad man tror. Oftast är det ju så att optioner är egentligen konvexiteten. Det är ju den här som jag har sagt, mellan 90% och 10%. De har inte så mycket konvexitet längre när de ser ut som en forward, när de är 90. Så att om du vill köpa, så kan det faktiskt vara värt att du köper 10. Alltså du köper de som har lågt delta. Så att de här lätterna, om du köper någonting far från striken så blir det väldigt lågt delta. Ja. Och då får du lite möjligheter och då blir kostnaden lägre så att säga när om volatiliteten är hög. Men sen allting egentligen, det är inte så man tänker, utan det som är som gör att man beslutar sig för en viss option, det är egentligen den implicita volatiliteten, om man tycker att den är hög. Det är som sagt, det är precis som en analytiker här som sitter och analyserar sin aktie. Om du har kollat på en aktie så vet du vilka implicita volatiliteten brukar ha vid olika tillfällen och vid olika kurser. Så det är det som är grunden. Men och då är det egentligen att när implicita volatiliteten är väldigt hög, då är det bättre att sälja. Och när den är väldigt låg är det bättre att köpa. Eller? Ja, generellt kan man säga så. Sen om jag vill ändå köpa någonting som jag ser att det är dyrt, då försöker jag köpa någonting som har lågt delta, så att säga. Mm. Och då, för att de kostar per definition mindre. De kostar att hålla lite mindre då, så att då blir förlusten, ja, lite mindre. Ja. Helt enkelt. En annan fråga. Kan du ge ett exempel på en beprövad och välfungerande praktisk derivatstrategi? Och då är det väl, någon av de här klassiska strategierna eller någonting sånt. Är det det du använder eller bygger du upp? Nej, jag använder inte som de förra talarna pratade om. Det är inte i de termerna som jag ser derivaten. Men däremot så det är mer de här fyra riskparametrarna som jag sitter och hanterar mest. Och så ökar jag den och minskar den. Och jag kan säga att det är väldigt, väldigt billigt att göra det. Det är liksom, ibland om du köper en option så här med 30 delta i OMX, kan du ha en exponering på motsvarande 450 000 spänn. Så kan du köpa en sån option för 13 000 kanske. Så det är inte liksom, det handlar om enorma belopp. Men när du följer de här parametrarna, jag har massa strategier som jag får inte rekommendera privatpersoner, det är inte meningen med mig eller mitt företag. Men just nu, för de som har gått in i den där LinkedIn-sidan, det jag tycker att exempelvis volatiliteten är ganska hög på den långa fortfarande, trots att vi har kommit ner nu under de senaste dagarna. Så man
kan säga om man ska prata som en riktig tradingnörd, då är det att sälja Vega som det heter och köpa Gamma under den här tiden. Och då är man liksom skyddad där om det ska komma en andra våg av coronaviruset eller någonting och börserna kraschar igen. Och då har man ett skydd och samtidigt så har man sålt till kanske rekordhög volatilitet som det är just nu. Mm. Det är liksom tips i mina termer i alla fall. Ja. Och det är, man märker verkligen att du har lagt lite tid och energi på att förstå det här med optioner. Om man bara reflekterar över dagen i sin helhet så har det ju verkligen varit olika nivåer. Det här med att förstå grekerna, och du pratar ju dem i princip grekiska flytande. Det här är ju bara toppen av isberget. Sen har du ju alla de där derivaten på grekerna i sin tur och så vidare. Ja. Så att, jag menar, man kan fördjupa sig hur mycket som helst. Ja, precis. Men man får börja någonstans enkelt. Ja. Man ska börja med åtminstone en optionsräknare. Kolla på den där Option Play om du vill. Jag har lagt en optionsräknare också på min sida så här, om man vill ha enkelt. Den kan synas på mobilen om man är så här on the go. Så ja. Det tycker jag är viktigt att kunna följa. Jättebra tips. Ja. Med det, Sika, tackar vi. Och vi är alldeles strax tillbaka med sista avrundande passet. Så att, häng kvar, Sika, och häng kvar ni tittare också. Så vi är alldeles strax tillbaka. Hej. Yes, välkomna tillbaka. Vilken fantastisk dag. Mycket intressant. Otroligt intressant. Jag har lärt mig jättemycket. Har du lärt dig någonting också? Absolut. Det är... Du får en inblick i hur de tänker, resonerar och sådär. Och alternativ och kreativitet. Och det är ju verkligen det som är optioner. Du kan mixtra och matcha så otroligt mycket för att få de exponeringar som man nu önskar. Jag tror att vi har med oss alla talare fortfarande. Den här kommer vi få köra på lite svengelska, både svenska och engelska. Men Kalle, hänger du med oss fortfarande? Självklart gör jag det. Otroligt intressant eftermiddag har varit. Ja, men jag instämmer. Tony, are you still with us as well? I'm here, guys. Great. And Nikos, you're still alive? Ja, lever fortfarande. Mycket bra. Och Sikar, tack än en gång för ett riktigt matnyttigt fördjupande avsnitt. Vi ska se om Sikar också är med oss. Ja, jag är med. Ja, härligt. Härligt. Det är faktiskt en fråga som alla skulle kunna få svara på sitt egna sätt. Det är många som har undrat över böcker eller litteratur eller annat sätt man kan läsa på. Jag tänker vi kan börja med dig, Kalle. Har du någon bok som du skulle vilja rekommendera eller på annat sätt att man kan läsa på? Ja, den bok som jag alltid haft tillgänglig är ju Sheldon Nathanberg. Volatility, eller Options Volatility and Pricing heter den. Den har kommit i flera omgångar och den är väl 25 år gammal eftersom jag har haft den från början. Men den gäller fortfarande. En trader som förklarar väldigt pedagogiskt från A till Ö. Den har jag haft väldigt mycket nytta av. Åtminstone, det var en liten bibel så att säga från början när jag lärde mig optioner. Så hade jag väldigt mycket nytta av den. Så den kan jag rekommendera. Ja. Du nickar instämmer. Jag håller med, jag läste den. Absolut. Sheldon Nathanberg. Jag har också läst den. Jag läste den absolut senaste varianten, 2014 års publicerad. Så den är ju finns det så? Ja, den är rätt ny och fräsch. Den måste man ha. Ja, men jag tänker ändå det. Men den är också, det är en bibel och den är väldigt tung. Och den finns väldigt många olika varianter av alla de här grekerna. Och alla olika varianter av volatilitet och skevhet. Tony, we're talking about books or other ways to read up on options. Do you have any book you usually recommend people or any other areas where you could read up more on?
Yeah, I actually have two books that I can recommend. One is called The Options Edge. For those of you that are more inclined to learn some of the more, I would say, technical details of options trading. So for if you have a little bit more experience options trading and you want to learn about delta, gamma, some volatility, I highly recommend that you look at the book called The Options Edge. There's also another book called Options Simplified, the second edition by Michael Sinclair, which is more for the beginner. For those of you that are starting out and you want a more intro to options, it's done in very similar to the language that we do here at Options Play. Michael, the author, is actually a subscriber to Options Play, and he's been a subscriber for multiple years. So I really like his book for those of you that are brand new to options trading. Great, thank you. So Options Edge and Options Simplified. Correct, the second edition. Great. Nikos, har du någon bibel vid skrivbordet som du kollar på varje dag? Nej, det är bra böcker som jag rekommenderade. Min rekommendation är bara att börja handla. Då lär man sig absolut snabbast. Handla smått, handla så lite man kan. Hellre en jätteliten riktig position än en stor låtsasposition. Man lär sig väldigt mycket av att det faktiskt sker riktig handel. Så att börja så smått som möjligt. Handla kanske bara en enda option och testa er fram och få en känsla för hur optionerna beter sig. Så det är väl min rekommendation. Det är att börja handla på riktigt. Snyggt. Mm, klokt sagt. Sikar, det är jag nyfiken på. Har du någon bra bok eller böcker? Nej, inga böcker faktiskt. Jag tycker man ska googla. Det är lite som Nico säger. Det är om trial and error. Det tycker jag är... Ja. Är det bästa. Jag menar oftast faktiskt, det är lite som jag nämnde i början av fördraget, det är oftast de som skriver böcker har tendens att göra det mer komplicerat och mer teoretiskt än verkligt, så att säga. Så att det bästa är ju egentligen att du testar och ser helt enkelt och googlar. Vi har fått en fråga specifikt till dig, Sikar, och jag hann inte plocka upp den innan, men är det delta som du skulle säga är det riskmått som du kollar mest på? Jag kollar på alla, det är inte, men delta är ju den enklaste att justera. Ja. Det kan du ganska enkelt, speciellt nu när jag sitter som privatperson. Så det är jag, alltså du kan liksom, när börsen gick ner med 30%, då vill du vara lång. Och sen när du ser att den har gått upp, du vill reducera den, så kan du reducera lite grann genom att sälja en annan option emot. Men samtidigt så har du en grundsyn som jag nämnde tidigare här om att man ska vara kortväga kanske i den här marknaden. Och då försöker man sälja optioner som reducerar ditt delta och ökar ditt väga, om man säger så. Det är så jag ser på det är precis, den dagliga. Det är ingen av dem i separation, utan det är mer holistisk approach. De påverkar varandra. Nej, det är alltså... Nej. Alltså jag menar att det finns, varje option har sina egenskaper, så att det beror på vad du är ute efter. Om jag är ute efter att vara kort vega, som sagt, då hittar jag en option som kortar mitt vega. Och i det här fallet skulle det vara att man säljer till exempel höga calls. Då reducerar jag mitt delta och säljer vega om jag ska behöva göra det. Ja. Tack så mycket. Vi har fått en specifik fråga till dig också, Kalle. Om du kan förklara var namnet Putt kommer ifrån. Personen i fråga kommer inte ihåg, men har för mig att det var en rolig story. Ja, just det. Jag gick ju löst lite grann på att ta reda på var alla roliga namn kommer ifrån. Vagga och sådär, det syns ju på den grafiska spreaden och sådär. Det är som en vagga. Varför heter bra golfslag fågelnamn och lite sådär. Var vi inne på ett tag. Men Putt, ja, kol, det är som i poker, kol ju, sådär. Men Putt, det var väl min gamla mentor på golvet i New York faktiskt, som heter Carmine Sirico, som berättade att det var i ursprunget en försäkringsmäklare som hade en kund vars hus brann ner. Och han hade ju en försäkring, en sorts putt då. Och han tog sina rester av huset, i stort sett askan i en stor hink, och sprang in på kontoret och put the bucket on the table. Och sen så... Ja, så gick det därifrån. Det är en lång historia kort. Sen blev det en säljoption i derivatmarknaden, blev en putt. Jag kan inte garantera att det är 100% därifrån det kommer, men det var jag lärt mig. Vem vet? Det är en bra historia oavsett. Ja, ja. Tack för den. Kul att någon kommer ihåg den. Kul att någon uppfattar det. Ja, jag kommer att komma ihåg den nu också.
Tony, we've had a specific question to you. Could you always calculate your risk and return in options play on all type of positions? Let's see, Tony, are you still? Oh, I'm sorry, I'm here. I was just going to say, if you don't mind, I'm happy to share my screen and show you very quickly how you can utilize options play to calculate risk and reward for any strategy. You can do it just by clicking on any strategy. So whether you are looking at H&M, whether you want to buy an option, if you want to sell an option, you can modify this strategy into any of the 45 plus different strategies that you can trade options for. So even if you want to get very advanced and you want to trade a condor on a trade, you can always use our P&L simulator, which allows you to simulate where you think the stock is going to go. So whether you think H&M stock is going to go higher, go lower, or if you think it's just going to stay where it is, it will show you the exact P&L that you would expect to get from that option, regardless of where you think the stock's going to go, when you think it's going to achieve that price before expiration. And for those of you that are a little bit more advanced, even make volatility assumptions. So for example, if H&M reports earnings here on June 26th, we know that a few days after earnings, if H&M stock stays where it is and volatility comes down, you can see how each of the strategies will perform based on your expected outlook. So you can type in any possible outlook, you can construct any strategy that you want, and we will show you how that strategy will perform. Great. good answer. It is a very flexible tool. So thank you for sharing. Jag har faktiskt fått en fråga till dig, Nikos. Det var Sika som var inne och pratade lite om att det är ganska få professionella aktörer, fondförvaltare, som faktiskt använder sig av optionsstrategier. Har du någon känsla varför? Varför är det inte fler som handlar som du gör? Optioner är inte... Det har inte varit så utbrett i Sverige. Sverige är ett stort aktieland, men optioner ligger lite... Legat lite i skymundan. Väldigt bra att ni gör sådana här events och att medvetenheten ökar, men jag vet inte. Jag kan hålla med om att jag kan tycka att optionskunskapen skulle behöva bli större hos många professionella förvaltare, men folk har sin stil. Man vill inte prata ner om folk heller. Men det kan vara liksom bara brist på informationen och kunskapen, med att det inte är lika kanske allmänt pratat om. Så att säga. Ja, men de flesta förvaltare av exempelvis aktiefonder, så de vet ju vad det är, men det är ingenting man handlar. Man handlar ju inte optioner på samma sätt i Sverige som man gör exempelvis i USA. Mm. Vilket är lite konstigt. Optioner är ju ett verktyg som alla andra, och ska man förvalta professionellt tycker jag att man i alla fall ska behärska alla verktygen och kunna använda sig av dem man måste. Så det finns absolut en liten kunskapslucka där. Ja. Det är därför vi gör sådana här event, eller hur Thomas? Verkligen. För att dels då bistå med kunskap och inspiration. Och det är ju precis vad alla ni talare har bidragit med här idag. Otroligt matnyttigt. Allt det här kommer ju finnas tillgänglig i efterhand för er tittare. Både presentationerna kommer att finnas på eventsidan där man anmäler sig. Ni hittar dem också i beskrivningen nedan. Och sen givetvis så kan ni se alla de här klippen i efterhand. Och sen tycker jag riktigt det som Tony var inne på också, att misströsta inte nu, utan det tar ett tag att läsa lite saker. Det tar ett tag innan på att den trillar ner ibland och så. Det finns väldigt mycket, det finns ju på Nordnets sida, optionsplay.se, Kalle Björkgren där med optionsbloggen och så vidare, och så Sikars sida och så vidare. Så att det är, kika så kommer man hitta mycket intressant. Ni har ett helt sommarlov här snart, en hemester där ni kan sitta och förkovra optionslitteratur hela sommaren. Det blir fantastiskt, det ska jag göra i alla fall. Men sen också avslutningsvis, det går ju att handla optioner på ISK, så att det underlättar ju väldigt mycket för oss privatpersoner som handlar med det. Det finns några praktiska steg för att komma igång med det där. Sånt hittar du också i beskrivningarna nedan. Du behöver ju bara aktivera den första gången och sen så kan du börja handla. Precis alla de här strategierna som har pratats om under dagen. Och sen man får flika in där, är man lite mer aktiv så kan man gärna också följa vårt Twitterkonto som vårt mäklarbord har. Då är det alltså att Nasdaq Nordic Der, som är derivat. Nasdaq Nordic Der ska man följa.
Jag skulle säga att det är väldigt bra att följa det där. Framförallt under de här ganska turbulenta tiderna. Då får man ju reda på om det är så kallat stressed market och så vidare. Exakt, sådana saker är jättebra. Sånt är väldigt vitalt att hålla koll på. Mm. Så gå in och följ det där på Twitter. Och finns det ett stort intresse för fler sådana här typer av optionsevent och aktiviteter, så bara se till att sprida det goda ordet och se till oss vad ni vill ha, så ska vi försöka dra ihop det. Det låter jättebra. Och vi tackar ödmjukast för alla de frågor vi har fått in. Det kommer att vara ett gäng av er som är lyckligt lottade. Vi kommer ju att lotta ut ett gäng hoodies och lite musmattor. Ni kommer att bli kontaktade. Vi ska dra igång tombolan här sen bara för att hitta de lyckligt lottade vinnarna. Men ni kommer att bli kontaktade i efterhand. Så att då får ni en, och sen får man gärna ta en liten bild och lägga upp på Instagram och Twitter. Just om man nu får den där hoodien eller musmattan. Det är jättebra. Thank you all. Tack alla ni talare. Tack Carl, Tony, Nikos, Sikar. Och alla lyssnare och tittare. Tack. Och alla lyssnare och tittare, ja. Jag tror att det är dags för oss att signing out. Det har varit en underbar options eftermiddag. Och jag hoppas att ni har lärt er jättemycket. Tack Thomas för att du gjorde det här tillsammans med mig. Tack så mycket. På återseende. Hej.